Det är dags att börja dagen och jag heter Gunilla Westergren Thorsson och jag är dekanus för medicinska fakulteten. Och jag vill hälsa er varmt välkommen till forskningens dag. Och årets tema på forskningens dag är solen. Solen på gott och ont. Och vi kommer att höra fantastiska föreläsningar här som rör sig från rymden till små molekyler i kroppen och i kroppen och hela personen till klinik. Vi kommer också att höra om konst och solen i konsten. Forskningens dag är en dag där vi vill uppmärksamma god forskning och viktig forskning och ett hårt arbete i vår fakultet. Där vi får visa upp vad vi gör och också reflektera över en stund över olika teman. Och som sagt, i år är det solen. Årets vetenskapliga arrangörer är tre duktiga forskare bland flera inom dermatologi, onkologi och kirurgi. Det är Håkan Olsson, Christian Ingvar och Karin Nilsson. Forskningens dag är också ett samarbete med Region Skåne. Och vi har haft den här dagen i 38 år, så vi har snart 40-årsjubileum. Jag hoppas vi ska få en spännande eftermiddag här tillsammans. Och med detta så vill jag lämna ordet över till vår moderator Lisa Kirsebom och Håkan Olsson. Välkomna. Tack så mycket, Gunilla. Det är en stor ära att få vara här idag och lotsa er genom det här intressanta programmet. Och för att vi riktigt ska kunna fokusera på det och fördjupa oss i det så ber jag att alla stänger av sina mobiltelefoner eller sätter dem på ljudlöst så vi inte behöver störas av någonting alls under vår eftermiddag tillsammans. Jag vill också välkomna de som lyssnar från hörsalar här intill och de som följer sändningen på webben. Hela arrangemanget här i Lund spelas ju in och sänds både direkt och det kommer sen ligga kvar så ni kan tipsa vänner och bekanta om att titta på det i efterhand. Nu i samband med forskningens dag så släpps också höstens... Det hörs dåligt. Mycket bra att ni säger till. Jag försöker tala ännu lite högre då. Och tekniken hjälper mig säkert dessutom. I samband med forskningens dag släpps också det senaste numret av Vetenskap och hälsa. Förstås på tema solen då. Så missa inte att ta ett sådant i pausen om ni inte redan har det. Och vi kommer att avsluta det här evenemanget idag med en prisutdelning. Det är Erik K. Fernströms nordiska pris 2017 och Erik K. Fernströms pris till yngre forskare 2017 som delas ut. Håkan, du är ju en av de vetenskapligt ansvariga för det här årets forskningens dag. Och jag tror att vi ska få upp en bild som visar oss själva tillsammans med dagens huvudperson kan man nästan säga, eller hur? Solen och dess relation till jorden. Och det är ju så att vårt solsystem så är det optimala betingelser för liv just på jorden. Som då påverkar både växter, djur och särskilt människan också. Just det. Och det ligger väldigt rätt i tiden att prata om solens effekt just på kroppen, eller hur? Ja. Årets Nobelpris gavs till tre män som har studerat biologiska rytmer i kroppen. Och de där rytmerna styrs till stor del utav solljus som det är. Vi ligger rätt. Ja, vi ligger rätt i tiden. Det känns ju väldigt bra. Det som solen sänder ut, det är ju elektromagnetisk strålning. Och det är en blandning av frekvenser. Men vi ska väl inte tala om riktigt alla frekvenserna här idag? Nej, vi kommer att koncentrera oss på de två områden där vi vet mest om de biologiska effekterna. Det vanliga synliga ljuset och UV-ljuset. Just det, UV-ljuset, ultraviolett strålning. Och det finns det också olika typer av, eller hur? Tre typer av ultraviolett strålning. Det stämmer. UVA, UVB och UVC. Och det vi koncentrerar oss på som då gäller de biologiska effekterna hos människan framförallt, det är UVA och UVB. UVC filtreras utav framförallt ozonlagret och kommer alltså inte ner till jorden. Nej, just det.
Bra. Vi ska dra igång dagens presentationer med en film. Och där kommer vi att få höra docent Henrik Lundstedt vid Institutet för rymdfysik här i Lund berätta en del om hur solen påverkar tekniken här på jorden och vårt samhälle på olika sätt. Men vi kommer också få se Håkan i filmen ge en liten introduktion till påverkan på kroppen. Så, välbekomme. Solen har en fundamental betydelse för allt biologiskt liv på vår planet. I solens mitt är det ungefär 15 miljoner grader varmt och denna hetta tillsammans med det höga trycket skapar extremt mycket energi som transporteras mot solens yttre delar och kan kastas ut i rymden. Dessa solstormar och solvindar orsakar geomagnetiska störningar som märks här på jorden på olika sätt. Det finns ju två olika typer av fenomen. Och ni ska se att det är de här då bågarna, fluxtuberna, som då måste lyftas upp. Och så när de kommer upp så blir de som sådana här öglor eller lopar. Och de kan komma högre och högre upp. Och sen kan de smälta ihop i benen. Och så klipps det av och så kastas det ut. Och då får vi en koronamassuppkastning. Det är alltså massa materia som kastas ut då. Och det är alltså 50 miljarder ton som kastas ut. Och de kan gå alltså så snabbt som upp till 3400 kilometer i sekunden. Och då är de ju framme vid jorden i sådär 14-15 timmar. Det är de kraftigaste. Det mest kända av sådana här händelser är väl alltså Halloween-händelsen ändå, för den inträffade ju i oktober 2003. Och vi såg ju redan på baksidan att det var något stort aktivt område som var på gång. Men det ska visa sig att det var tre stycken då aktiva områden som började ge kraftiga coronamässkastningar och solar flares. Vid 9-tiden så blev det alltså elavbrott då i Malmö, och vi fick alltså registrerade kraftiga jordmagnetiskt inducerade strömmar. Och den händelsen blev alltså internationellt berömd. Så man talar om the blackout in Malmö. Alltså den stora utmaningen är att förstå de här extrema solstormarna. Vad är det som gör att man får en extrem solstorm? Kan jag förutsäga dem? När kommer de alltså? Det är det stora. Om ett extremt soloväder inträffar skickas varningar till olika myndigheter för samhällsskydd och beredskap, till flygbolag och mediekanaler. Det är viktigt att kraftnät, satelliter och andra angelägna funktioner kan vidta lämpliga åtgärder för att minimera skador. Trafikverket, polisen, ja till och med brevduveföreningar kontaktas eftersom brevduvor använder magnetfältet för att hitta rätt. Vad säger egentligen den medicinska forskningen om solens fenomen? Hittills har de vetenskapliga studierna som har gjorts på solfaktorer varit rätt grova. Man har tittat på dagsljuset, UV-ljuset, lite grann på den kosmiska strålningen och så vidare. Men en rad detaljer som sker, till exempel solfläckar, annat, magnetfält runt det hela och så vidare. Där behöver vi mycket mer forskning för att relatera det till då, människans biologi. Den negativa delen är ju att vi då utsätts ibland för mycket av det här. Och då kan vi alltså i vår hud, ögon och så vidare få bieffekter i form av en åldrande hud, skador på ögat. Vi kan också få, om det har skett en längre tid, exponering, tumörsjukdomar i huden. De positiva effekterna är ju då genom UV-ljuset så kan det till exempel bildas D-vitamin i kroppen. Det är en jätteviktig funktion. Det finns också, om man ser på själva ljuset, så styr det hormoncykler hos människan. Reproduktion kan ske på ett riktigt sätt. Vi kan också ana att ljuset har betydelse även för, till exempel för depressioner och andra cykliska skeenden. Där är vi, krävs det fortfarande mycket mer forskning, men en del data finns redan på detta. Mm.
Just det, solen på gott och ont är ju dagens tema och vi kommer få oss till livs lite av både det ena och det andra i den första presentationen som heter När solen läker och skadar huden. Och det är Marlene Isaksson, professor och överläkare i yrkesdermatologi vid Lunds universitet och Skånes universitetssjukhus som håller i den. Välkommen. Tack. Innan jag kom in på vår forskning så vill jag bara säga några ord om när solen läker hudsjukdomar men även skadar. Psoriasis är ju en väldigt vanlig hudsjukdom och de flesta patienter som har psoriasis blir mycket bättre på sommaren. Och det är ju en av orsakerna till att vi ger dem ljusbehandling. Samma sak med eksem, eksem på kroppen eller eksem på händerna, kan man också ge medicinsk ljusbehandling för vi vet att de patienterna blir också bättre av sol på sommaren. Nu kommer det en film. Ja, solen har både goda och skadliga effekter. Goda effekterna har varit kända i drygt 100 år. Framförallt vid behandling av psoriasis, eksem men också hudtuberkulos. Det är ganska intressant när det gäller det sista, tuberkulosen. Därför att man har nyligen upptäckt att den gynnsamma effekten berodde på ökad vitamin D-produktion i samband med ljusbestrålning. Och detta förklarar alltså varför patienterna på gamla tiders sanatorier satt ute. Den här goda effekten försvann sen när man monterade in glasfönster. Men då kom ju antibiotika å andra sidan som en ersättning vid behandling av TBC. När det gäller behandling av psoriasis så är det ju välkänt att patienter blir bättre i solen. Och vi har ju patienter som åker på solresor, framförallt var det vanligt förr i tiden. Idag har vi ju medicinsk ljusbehandling. Där vi har olika drop-in-mottagningar där patienterna själva kan komma in 2-3 gånger i veckan. Så då är vi klara för behandling. Jag stänger om dig här. Så startar jag nu. Detta är en av våra nyare maskiner som vi har i Malmö Lund för UVB-behandling, det kortvågiga ljuset. Hit kommer man om man har stora besvär med psoriasis, eksem och klåda, en del andra diagnoser. Patienterna ska helst komma 3 gånger i veckan för att få bästa möjliga effekt av det. Jag har handeksem och jag har haft det nu i några månader. Så nu ska jag prova solbehandling. Medicinsk ljusbehandling är således ett av våra alternativ när det gäller behandling av hudsjukdomar som psoriasis, eksem eller andra inflammatoriska hudsjukdomar. Vi har också nu andra alternativ som gör stora framsteg. Vi har antikroppsbaserade biologiska läkemedel. Vi har andra immunmodulerande läkemedel med god utläkande effekt på till exempel psoriasis. Men det är fortfarande så att ljusbehandling utgör ett gott komplement och ibland ett alternativ till behandlingen av olika hudsjukdomar. Men som jag sa i början, solen kan också skada huden. Här ser vi en bild till vänster på en patient som har en akut solskada. Och det är ju det vi vanligt tal kallar för solbränna. Och det anlaget att få solbränna har vi antagligen fått från neandertalarna för 100 000 år sedan. Det finns även kroniska solskador som den här handryggen där ni ser en del tjockare fjällande partier. Det kan drabba människor som arbetar utomhus. Lantbrukare, fiskare, vägarbetare som utsätts för solljus under lång tid. Och det kan också utvecklas till hudcancer. Sen har vi hudsjukdomar som beror på solen. Och här har vi exempel till vänster, soleksem som drabbar upp till 15% av befolkningen. Framförallt kvinnor och det är framförallt vi som bor i norra Europa som är lite ljushylta som drabbas. Då får vi kliande eksem på bröstet, armarna,
på vårkanten när vi börjar sola eller på försommaren. Där kan man också ge medicinsk ljusbehandling som härdar huden så man till slut tål solen. Sen har vi det vi kallar för de fototoxiska reaktionerna. Här ser ni en kvinna som har tagit ett antibiotikum plus UVA. Hon har alltså varit ute i solen. Och då kan man, om man tar det här speciella antibiotiket, få en cellskadande effekt så det ser ut som en förstärkt solbränna. Och det här kan drabba vem som helst. Det beror bara på hur mycket av ämnet man får i sig och hur mycket sol man exponeras för. Jättelokan innehåller också den här typen av ämnen som tillsammans med UVA kan ge hudutslag. Och det visar vi lite mer på station 6 här utanför i pausen. Vi som bor nere i Skåne kanske vet var Sibbarp ligger. Där växer det vildpalsternacka som också innehåller den här typen av ämnen som tillsammans med UVA kan ge som förstärkt solbränna och nästan brännskad med blåsformade utslag. Parkförvaltningen brukar klippa ner det här så att man inte ska råka ut för detta. Är man bartender utomlands och gör drinkar utomhus där solen skiner mycket kan man när man pressar citroner och lime till drinkar få den här saften på sig och få fototoxiska solskador på händerna till exempel. Däremot är de fotoallergiska reaktionerna ett helt annat reaktionssätt. Då blir man alltså allergisk mot ämnet tillsammans med UV-strålning, UVA. Och en del kemiska solskyddsmedel kan man tillsammans med UVA bli fotoallergisk mot. Och då kommer vi till det som vi har jobbat med ketoprofen som är ett antiinflammatoriskt medel som man kan använda både i tablettform och som gel lokalt på huden om man har muskelsmärtor eller ledsmärtor. Tidigare var det receptfritt, men på grund av att så många har reagerat med fotoallergiska reaktioner i Europa är det sedan 2010 receptkrav på den här typen av geler eftersom risken att få fotoallergi är så stor. Och det beror på att ämnet förändras när det belyses med sol och blir allergiframkallande. Här har vi en patient som har en sån fotoallergisk reaktion mot ketoprofen, han till vänster. Men han lades in på sjukhus, man trodde han hade rosfeber och man misstänkte också djup ventrombos, alltså en propp i benet. Men han hade alltså använt detta och fått de här kraftiga reaktionerna. Till höger har vi en patient som älskade att gå på solarium men dessutom hade han ont i sitt knä så han brukade smörja sig med ketoprofengel och sen hade han ett bandage som han också använde ibland. Ett år efter den här tillfället när han hade då fått konstaterat att han var fotoallergisk använde han bara bandaget utan att smörja sig för det visste han ju att inte han skulle. Tog han av bandaget, gick på solarium och fick ändå sin reaktion. Så den lilla mängd som var kvar i bandaget räckte för att ge honom ett utslag ett år senare. Så vår forskning har visat att om du är fotoallergisk mot ketoprofen kan man dessutom bli fotoallergisk mot andra ämnen som inte är släkt med ketoprofen. Till exempel blodfettsänkande medicin. Och även flera olika solskyddsmedel som jag har nämnt här, benzofenon 3 och 10 och octocrylen som är ett väldigt vanligt solskyddsmedel i Sverige. Dessutom har vår forskning visat att om du är fotoallergisk mot ketoprofen kan man bli kontaktallergisk och där krävs inget ljus. Man kan alltså få allergi mot vissa parfymämnen utan att man någonsin har varit i kontakt med dem tidigare. Och även vissa plastkontaktlim, sådana som limma klockanband i läder eller bälten eller skor. Och det vet man ännu mindre varför det sker.
När man konstaterar fotokontaktallergi så sätter man lappar med de ämnena man vill undersöka i dubbel uppsättning på ryggen på det här sättet. Sen får de sitta ett dygn täckta. Sen kommer patienten tillbaka, vi tar av alla lapparna, så sätter vi en svart duk på höger sida av ryggen för den får inte exponeras för ljus. Och sen belyser vi vänster sida med UVA-strålning, 5 joule. Och sen kommer patienten tillbaka 2 dygn senare. Och då när jag tittar på ryggen så ser jag om det är en fotokontaktallergi mot något ämne. För då ska patienten ha reaktion på vänster sida av ryggen men ingenting på höger. Och slutligen då så har vår forskning visat att den här allergiutredningen kan förenklas. Jag sa ju att testen på ryggen brukar sitta 24 timmar. Men vi har visat att 1 timme räcker istället för att få samma resultat. Och det blir ju mycket mer bekvämt för patienten för att han eller hon slipper komma en extra gång. Tack så mycket. Tack Marlene. Det lät ju väldigt lovande det här med de kortare testerna. Mm. Är det något som används praktiskt redan? Det har inte använts praktiskt egentligen i patientsammanhang, men vi har haft en kurs för europeiska hudläkare och då skulle vi ha en patient i hand med bandage för att han ställer alltid upp som patient. Och då skulle ju han belysas, men då var det en helgdag. Så att vi var tvungna att göra det 1 timme istället för 1 dygn. Och det blev precis samma effekt. Ni hade tillgång till utrustningen sen? Jo, men vi ville inte tvinga in personal en hel dag. Ja, nej. Just det, självklart. Och då blev det skarpt läge plötsligt? Ja, det blev skarpt läge och det fungerade. Inte bara ketoprofen utan även de andra ämnena som vi testar samtidigt och ser allergi mot. Mm. Så man kan tänka sig en spridning av det här snart? Att man kan börja använda det på bredare front? Ja, absolut. Ja. Har ni någon annan forskning som har fått några praktiska resultat och konsekvenser? Sen så är det ju så här att eftersom då ketoprofen, om ni går till station 5 så, eller 6 så ser ni då på vår poster. Och prova på stationerna i pausen. Ja, just det. Då så skriver jag där på posten att om man smörjer sig med ketoprofen så ligger det kvar i huden 3 veckor efter jag smort mig sista gången. Så egentligen ska man inte vara ute i solen förrän efter 3 veckor man har behandlat med sig slut. Och naturligtvis inte under tiden man smörjer sig. Men nu är det så att många företag gör plåster innehållande ketoprofen och då är ju det ytan mot utsidan är ju täckt så att säga. Så under tiden man har plåstret på sig kan man ju vara ute i solen, men sen är det ändå de här 3 veckorna som gäller. Okej, och det har ni kommit fram till genom? Ja, men det är ju en del av vår forskning har ju lett till detta så att säga. Plus att, som ni såg på mina bilder, vår forskning har också lett till, tillsammans med andras forskning, att det är receptbelagt nu för tiden. Mm. Det var inte receptbelagt när det kom, men på grund av så många besvär i hela Europa, utom i England, för där har det aldrig funnits som lokalbehandling, så har det blivit receptbelagt. Och det är delvis på grund av vår forskning. Och sen kan jag också säga att när jag har patienter som har en speciell sorts parfymallergi eller klisterallergi, då frågar jag alltid dem: har du någonsin använt Siduro, Zon och Rudis? Den här typen av preparat som innehåller ketoprofen. Säger de det då? Ja, men det har jag gjort. Då gör vi den här extra testningen och hittar oftast orsaken till primära sensibiliseringen, att de har blivit allergiska från början. Ja, just det. Om man misstänker att man har ett allergiproblem, hur gör man då? Ja, det beror på vilken typ av besvär man har. Jag är ju hudläkare och vi utreder ju då eksem mest. Mm. Och misstänker man att man får utslag av någonting som kommer på huden, en kräm eller vad det än kan vara, ska man ju gå till sin vårdcentral och be att man får en remiss då till oss, till exempel, om man nu bor här nere, för att bli utredd. Och då kan vi göra olika typer av testningar. Mm. Okej, okay, så vårdcentral är första anhalt i alla fall? Oftast är det ju det. Bra. Tack så jättemycket, Marlene Isaksson. Tack.
Vi ska nu få höra om hudcancer, ett resultat av solens strålar. Och den som berättar är Christian Ingvar, professor i kirurgi vid Lunds universitet och Skånes universitetssjukhus. Välkommen. Tack. Solen på gott och ont. Nu ska vi tala om det, lite av det onda, hudcancer. Och vi brukar räkna med tre grupper. Vi har skivbetelcancer, vi har basalcellscancer, vi har melanom. De har lite olika förhållanden till solen och solljuset. Alla ökar och de är ett stort, kommer ju ett stort antal till våra hudkliniker. Skivepitelcancer och basalcellcancer, de har mer relation till den antal timmar som man befinner sig i solen, alltså den kumulativa dosen, den sammanlagda dosen av UV-ljus. Och melanom handlar mer om den akuta brännskadan, alltså en hög dos på kort tid. Och det gör ju att i det land som har mest hudcancer, Australien, så kan man ju se att de som är fårfarmare och är ute i solen hela tiden skyddar sig på ett visst sätt. De har mer av skivepitelcancer, basalcellscancer proportionellt sett, medan de som arbetar inne på kontoret, de flesta får ju sina brännskador när de är lediga på helgen. Alla ser ju inte likadant ut, och vi ska tala mest om melanomen eftersom melanomen är de som kan komma tillbaka och sprida sig i kroppen. Det gör ju inte de andra två speciellt ofta. Som sagt, de ser inte likadana ut. Av de här förändringarna som är till vänster på bilden, de fyra, så är de ju, många av oss skulle ju söka eller skicka anhöriga till doktorn när man ser ut på det viset. Men de till höger, de två, de ser kanske lite mer ut som konstiga födelsemärken som kan vara, som är godartade, eller åldersvårtor och sånt som är jättevanligt också. Så att det finns en station här utanför som handlar om dermatoskopi, och det är ett hjälpmedel då för att skilja upp en del av de här förändringarna som är ganska lika vanliga godartade förändringar. Melanomen ökar ju mest av allt av alla cancer i Sverige för närvarande, och är ju nummer 5 nu på listan, 10 topplistan på cancerlistan, både hos män och kvinnor. Och har en årlig ökning då på 5%. Och lägger man ut det här på en karta så visar den blåa färgen en låg frekvens på 70-talet och sen då en allt ökande frekvens, incidens av melanom. Det är lite grann, man får lite känsla av en global warming här. Alltså det ökar ju ganska ordentligt, mest av alla som sagt. Vår grupp i Lund som har sysslat med melanom under många år började intressera sig för detta, framförallt när det gällde resorna. Vi konstaterade att melanompatienter verkar ha varit söder om Alperna mer än andra patienter och andra kontroller. Vi har sysslat också mycket med solarium, jag ska tala mer om det. Vi har sysslat med hur man ska skydda sig. Vi har tittat på hur mycket skinn man behöver operera bort för att det ska vara säkert. Och vi har också tittat på lymfkörtlarnas betydelse för spridning etc. Vi har även kartlagt genetiska förändringar och CDKN2-mutationen som är en väldigt ovanlig men viktig faktor att klarlägga i de familjer som har mycket melanom. Har man den här mutationen som är ovanlig så är det så har man en 70% risk att utveckla melanom under sin livstid. Så de patienterna är viktiga att verkligen följa upp och kolla deras prickar och vad som händer i huden. På senaste tid har också kommit många fantastiskt nya behandlingar för spridd sjukdom, och de är ju viktiga att vi undersöker och kollar vilka patienter som verkligen har nytta av dem. De är ju dyra och det kräver ju mycket forskning. Om vi nu tittar på melanom så vet vi det att ett tunt melanom, de som tillhör de gröna delarna av staplarna här, som majoriteten av patienterna har. Har man ett tunt melanom, och vad menar vi med det? Jo, en millimetertjockt melanom. Högst en millimeter, så är det inte så farligt. Då är nästan alla patienter får inget bekymmer av det. Får man borttaget så är det lugnt, och så får man kolla sig och sen händer ingenting mera.
Så att om man nu tvungen ska ha cancer så ska man ha ett tunt melanom, då går det bra. Har man däremot ett tjockare melanom, fast bara 4 mm tjockt och över, så är det betydligt mer bekymmersamt. Då är det nästan hälften av patienterna som kan få bekymmer framöver. Det vill säga spridd sjukdom, eventuell död i den. Och som ni ser så är de röda staplarna ökar lite grann då med hänsyn, om man jämför. Om man tittar på ålder, det vill säga äldre patienter verkar söka senare, det vill säga med tjockare melanom. Alltså en liten prick, man bryr sig inte så mycket, jag är ändå så gammal och så. Är man man så söker man också senare, och har man ett sårigt, liten sårig förändring så går det också lite sämre. Så det finns vissa saker vi vet. Vi vet också att det är kopplat till ekonomi och till utbildning, och det är kanske en samkoppling med resor och så vidare. Det vill säga, har man bättre ekonomi, bättre utbildad och reser mer, så har man mer melanom. Vi vet också att har man fått ett melanom så är det så att då går det sämre om man är man, lågutbildad och om man har ett lägre socioekonomisk status. Då går det också lite sämre. Tittar vi då på det, den exposition som finns, och om man då reser till länder som befinner sig i den här violetta zonen, det vill säga närmare ekvatorn, så vet vi ju alla att en moln idag i de här områdena kan mycket väl ge en ordentlig solbränna, och man kan bli ordentligt bränd även om det är en moln idag där. Betydligt snabbare och mera skadad hud kan man få än en solig dag uppe hos oss. Alltså det är väldigt viktigt att veta var man är på jorden. Tittar man på den nedre bilden om Köpenhamn en sista april, så ser man ju också det här dygnsvariationen, att mellan 11 och 3 så är det som mest farligt. Och det gäller ju att veta detta också. Så det är en stor närmare ekvatorn är det betydligt farligare. Vi reser ju väldigt mycket. Hur många har varit i sista året, nu ska vi ha en handuppräckning. Hur många har varit i Spanien sista året? Så det är massa händer här, ja. Och många har varit där flera gånger. Ja, se. Det vill säga, det är, vad vi vet i statistiken, så är det 3 miljoner svenskar som har rest i Spanien under sista året. 3 miljoner reser dit. Nu åker ju väldigt många flera gånger, va? Så att alla behöver ju inte åka. Men samma år så var det 340 000 som var i Thailand sista året. 340 000, det är 2 jumbojet om dagen som drar iväg dit. Det är väldigt många. Sammanlagt blir det detta då, bara till de här 2 länderna, undantaget Grekland, Italien etc., etc., Tunisien. 15 jumbojet om dagen, va? Det är jättemånga. Solarierna tittade vi på tidigt, och en kort vink från den forskningen visade ju att just unga kvinnor som bara köpte ett klippkort om året, alltså 10 gånger till ett solarium för att sola och bli bruna, ökade deras risk med 8 gånger att få melanom. Det vill säga, det är en ordentlig riskökning. Och det är kanske inte som rökning, och det är kanske, men det är betydligt mer än till exempel riskökningar för många av omgivningsfaktorerna när det gäller andra cancer. Så det är det. Det rekommenderar vi inte för solbränna. Tittar vi på Australien, som jag sa, som är ett föregångsland vad det gäller hudcancer. Bleka engelsmän som har hamnat på fel plats på jorden. Och som då har haft mycket hudcancer. Vi ser våra kurvor, den svenska kurvan går ganska parallellt med den australiensiska. Vi ligger precis i parallellt med den utveckling som har varit. Men om man då tittar närmare på bilden så ser man i ringen här att den australiensiska kurvan faktiskt de 3, 4, 5 sista åren har planat ut. Och är alldeles flack nu, och nu är man glad i Australien. Nu äntligen kanske vår prevention och vårt solskydd och vår information till allmänheten har gått fram. Vi har inte sett någonting av detta ännu i Sverige. Men det kommer bli väldigt spännande att se.
Sen är det den viktigaste saken, det är den nedre delen av kurvan, hur många som dör av melanom. Och i Sverige har det varit en väldigt flack linje. Det är 500 personer, patienter varje år som dör i melanom har det varit. De australiensiska stjärnorna som ni ser, männen ligger lite högre än, och kvinnorna ligger på samma nivå som i Sverige. Vi hoppas nu att både med de nya mediciner och kanske preventionen framöver ska kunna ändra på det. Men det kommer nog, vi kommer behöva följa detta länge. Så vad ska vi göra? Vi måste ha mycket mer utbildning, information och sådana här dagar. Vi måste ha detta varje, hoppas jag, varje månad. Men vi måste sprida den här kunskapen. Man ska vara ute, och, men man ska inte alltså solsteka sig, solbränna sig. Men man ska träna sina melanocyter, de som producerar pigmentet, försiktigt. Sen någon bild om risk och farligt. Alltså vi sitter ju i de här flygplanen och vi får höra om hur man ska knäppa bältet och man ska ha västen under sätet. Och de flesta av oss somnar när vi hör detta. Alltså risken är ju inte så speciellt stor att man ska behöva använda det ena eller det andra. Jag tycker man skulle ha lite mer solinformation i det här fickan framför sig. Så kanske, det är kanske viktigare eftersom det är så pass många fler som råkar illa ut av överdos av sol, åtminstone när det gäller melanom. Alla kan drabbas, va? Till och med Betty Boop fick melanom och behövde opereras. Tack så mycket. Tack så mycket, Christian. Jag blev nyfiken. Den här starka ökningen av melanomdiagnoser som vi ser, som du visade på kurvan. Vet man något om vad den beror på? Blir vi verkligen sjukare eller ställer vi bara fler diagnoser för vi är noggrannare? Vad kan det vara? Ja, det är nog en kombination. Vi blir ju äldre och äldre. Och ju äldre vi blir, desto mer cancer får vi. Så det gäller ju även huden. Det finns kanske en viss, jag menar, ju vanligare melanom blir, desto fler går till doktorn och undrar över sina prickar. Och där finns det kanske att det plockas bort en del tunna melanom, som är ju de som ökar mest av alla. Och då kanske det blir en viss så kallad överdiagnostik av tunna, relativt sett ofarliga melanom. Men sen är det ju säkert så att vi kan nog inte bortse från det sättet som är nu. Att vi ska ju inte sitta uppe vid iskanten i norr och fiska och jaga älg och inte hålla på och flyga runt i världen. Vi kanske är så som vår hud har utvecklat sig under många år. Lite blekare. Vi tar emot UV-ljuset på ett bättre sätt för D-vitamin och med det som vi ska höra mer om sen. Just det. För även om du säger att man tar bort allt fler tunna så ökar ju även de tjocka som är de farligaste. Ja, det är ju problemet. Alltså, när ni såg på kurvan, det röda fältet procentuellt, så är det ungefär knappa 10% av melanomen. Och 9-10% av en massa som ökar blir ju fler och fler tjocka röda. Som då är ett bekymmer för oss. Att vi måste hjälpas åt och skicka iväg våra släktingar, äldre och yngre, framförallt de äldre, att inte bara låta bli sina farliga eller konstiga prickar. De måste undersökas, tycker jag i alla fall. Mm. För då kan man undvika att åka på pumpen i den sjukdomen. Mm. Ökad uppmärksamhet på det helt enkelt. Ja. Och mer forskning kan man tänka sig. Lund, ja. Melanoma Study Group, melanomforskningsgruppen, sysslar ju med massor av olika saker. Kan du ge något exempel på vad ni gör just nu? Ja, det viktiga nu tror jag är att titta på de nya behandlingsprinciper som kommer och de nya behandlingsvägar som är, som rör riktad terapi och som rör också att man kan rubba immunförsvaret i kroppen. Det vill säga att man kan få immunförsvaret i kroppen att ge sig på de här tumörerna på ett bättre sätt med medicin. Det är dyr behandling och därför är det viktigt att vi tar reda på vem som ska ha det och låta de som inte har nytta av det inte få den. Mm. Så vi använder pengarna på rätt sätt. Just det. Immunförsvarsförstärkande medicin, just det, kan man säga. Just det. Intressant. Mm. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Christian Ingvar. Nu när vi har blivit lite lagom uppskrämda känns det ju lägligt att vi ska få höra en presentation om hur vi skyddar oss mot solen. Och den som berättar är Karin Nilsson, docent och överläkare i dermatologi vid Lunds universitet och vid Helsingborgs lasarett.
Ja, då gäller det ju att vi vet vad vi ska skydda oss mot. Är det de här rynkorna och skrynklorna? Eller är det kanske gråstarr? Eller är det soleksem som vi har hört om tidigare? Eller är det detta, malignt melanom eller annan typ av hudcancer? Vad är det de har gemensamt? Jo, alla beror på UV-strålning. Och då behöver vi repetera det här med basal fysik lite grann för att ha koll på vad det är för någonting. Vi har ju redan hört att solen sänder ut massor med energi i form av elektromagnetisk strålning och det är i form av vågor. Det sänder även solarierna ut, det är alltså samma typ av energi. Framförallt i form av synligt ljus som vi ser här representerat i den här regnbågskurvan, men även i form av den mer energirika UV-ljuset, UV-strålningen. Bortom det violetta betyder det ultraviolett. Framförallt är det UVA och UVB-strålning av det ultravioletta ljuset som vi behöver tänka på därför att det har olika biologiska effekter på huden. UVC som vi hörde om tidigare vet vi filtreras bort så länge vi kan lita på att vi har ett ozonlager runt jorden. Hur är det nu med UVA och UVB? Vad gör de för något då? Jo, det är rätt så bra att lägga det här på minnet därför att sen så pratar vi också om solkrämer och att de skyddar och att de bör skydda mot både UVA och UVB. Det kan vara bra koll, vad är det de gör? Jo, UVA, det är de långa vågorna. Det var också de som Marlene Isaksson refererade till när det gäller soleksem. De går genom glas, de går genom moln och de går till och med genom vatten en bit ner. Det innebär också att de faktiskt kommer ganska långt ner i huden när de träffar oss. Och vad gör de där då? Jo, där ger de orsak till rynkorna. De bryter ner bindväven, kollagenet ner i huden och gör att vi blir rynkiga och skrynkliga. De ger också hudcancer. Hur är det med UVB då? Ja, UVB, det har vi redan hört. Det är det som bränner oss. UVB, B bränner. Det här är mer energirikt och kortare vågor. Det innebär att moln, glas och andra saker, där studsar vågorna bort igen. Så det filtreras så fort det är molnigt. Det gör också att det är viktigt när på året vi träffas av den här strålningen. För det är bara sommarhalvåret som vi får UVB när solen står tillräckligt högt upp. Och det är också vilken tid på dagen det är, mitt på dagen är det som vi kan få UVB. Vad gör UVB? Jo, det bränner, det har jag redan sagt, men det ger också hudcancer. Finns det inget positivt? Jo, det ser ni ju längst ner. Det alstrar också D-vitamin i huden och det är viktigt att veta. När ska vi skydda oss då? Ja, det har jag varit inne på lite grann redan. Ni ser att UVB, det får vi främst mitt på dagen. Det här är en dygnskurva kan man säga. Va? Medan UVA är ganska konstant i mängd hela dygnet. Så även på förmiddagen och eftermiddagen. Och man kan också nämna här att UVA, det får vi ju faktiskt inte bara sommarhalvåret utan det får vi också vinterhalvåret. UVA, ser ni vad det ger för effekter och det har vi redan pratat om. Men det här är ju då, får man tänka lite grann, vad är det man vill skydda sig mot? Är det soleksemet eller är det hudcancern? Ja, är det hudcancer, då vet vi att då ska vi täcka både mot UVA och UVB. Ska man aldrig få vara ute då? Det låter ju jättetråkigt. Ja, vi har hört här om Lund Melanoma Study Group där jag ingår också. Vi har gjort forskning, framförallt forskning på en stor grupp sydsvenska kvinnor. Och där kunde vi se att de som angett att de undvek att sola helt, de hade en högre risk. De dog en förtida död i jämförelse med de kvinnorna som angav att de faktiskt var ute i solen. Så vi vet alltså att det inte är nyttigt att helt undvika sol. Men vi har ju också sett i många studier att om man får mycket sol på sig så får man hudcancer. Inte bara maligna melanom utan även basaliom och skivepitelcancer. Så som vanligt så är det här på mitten som är bäst. Lagom exponering, för där vet vi att där får vi lägst sjukdomsrisk. Vad är lagom då? Ja, målet ska ju vara att aldrig bli röd i huden. Det här vill vi inte vara med om. Det gör både ont och är inte bra. Lagom ljusdos, hur mycket är det då? Ja, det beror faktiskt på vilken tid på året, var man befinner sig som vi redan hört, och hur nära ekvatorn eller hur långt ifrån ekvatorn, och vilken hudtyp man har, det vill säga hur lätt man bränner sig när man exponerar sig för solen. Sen är det viktigt att det här positiva med D-vitaminbildning, men det måste jag ju få till och det var ju bra. Och då ska man komma ihåg att det räcker med 10-15 minuter i solen för att vår kropp ska bilda D-vitamin. Man behöver inte en timme eller 3 timmar eller någonting sånt. Det räcker med ganska kort tid.
Så varför inte ta en lunchpromenad? Då både rör man på sig och får motion, men även exponerar sig för de nyttiga strålarna i lagom lång tid. Eller lunchkaffet kanske i solen. Hur ska vi undvika den där rödbrända nacken då? Ja, det finns ju idag fantastiska hjälpmedel som är på gång och fler kommer. Vi har bland annat de här armbanden och det finns klistermärken som varnar för när vi får och riskerar att få en överdos av solexponering, så när vi liksom börjar riskera att bränna oss. Och det finns också den här appen som jag kan rekommendera som Strålsäkerhetsmyndigheten har tagit fram. Där man kan lägga in var man befinner sig och vilken hudtyp man har. Och så får man ett mått på ungefär hur lång tid man kan vistas utan att bränna sig. Min soltid heter den. Hur ska vi göra då rent konkret för att skydda oss? Ja, våra grundprinciper som hudläkare och som forskare skulle jag säga är kläder. Och de ska helst vara tättvävda och luftiga för då skyddar de bäst. Man måste inte ha en sån här tröja som där det finns en solskyddsfaktor inbyggd. Utan det räcker med vanliga kläder, men de ska helst alltså vara tättvävda och luftiga. Bredbrättad hatt tycker vi också är helt rätt och snyggt. Det ska däremot inte vara keps. För vad skyddar kepsen? Jo, möjligtvis skalpen och pannan, men inte mycket mer än så. Solglasögon, också viktigt. Och helst ska de ju vara märkta så man vet att de ger ett fullgott skydd både mot UVA och UVB. Och också att de är lite välvda så att de skyddar mot de här sneda inkommande strålarna så att man slipper gråstarr längre fram i livet. Skugga tycker vi också är viktigt. Och är det så att det inte finns skugga på den plats man ska vara så kan man ju faktiskt ta med den. Och det är inte så dumt. Tänk på gamla skagenmålningarna. Där gick kvinnorna med solparasol. Vi får hoppas att vi kommer till den trenden igen. Men annars så går det ju bra med solparasol åtminstone när man ska vara på stranden. Alla de här grundprinciperna för hur man skyddar sig är ju faktiskt ganska billiga. Och de kladdar inte heller. Och de går att återanvända. Win-win kan man säga. Då sitter ju ni här och undrar, hur är det nu då? Ska man inte smörja sig? Hur är det med solkrämerna? Jo, de finns ju där och vi tycker att de är bra, men de ska vara ett komplement, inte förstahandsskyddet. För det här är ju kemikalier som man kan säga förenklat neutraliserar energin i solljuset. Det innebär också att de förbrukas. Så man behöver återinsmörja sig ganska ofta. Och det är vi lite för dåliga på. Så vi får inte det skyddet som är meningen. Så helst ska man faktiskt upprepa insmörjningar ungefär varannan timme för att man ska få den effekt som är tänkt. Och man ska ha en ganska hög mängd som man smörjer in sig med. Viktigt också att kolla på sin flaska eller sin dunk som vi demonstrerar här ute på vår provapostation. Det ska vara rejäla mängder. Att det skyddar både mot UVA och UVB för att vi ska få en heltäckande effekt. Lund Melanoma Study Group, som Christian Ingvar nämnde, har gjort studier om solkrämer. Det var tidiga studier och där kunde vi inte se att det gav någon effekt som skydd mot melanom. Men det är också så att de patienterna som lättast bränner sig är ju kanske också de som använder mest solkrämer. Så det finns ju en viss samvariation där och risk för att det kanske är det som överväger och att man använt för lite. Det finns studier gjorda i Australien som är modernare och där har man lyckats visa att man kan få en effekt om man använder solkräm regelbundet, men framförallt mot skivepitelcancer och aktiniska keratoser. Något jag skulle vilja slå ett slag för är ju att solen skiner inte bara när man är på stranden. För som hudläkare så möter jag många patienter och de kommer med sin solskadade hud och det kan jag se redan när de kommer in genom dörren och så frågar man, brukar du sola? Nej, jag solar aldrig, säger de. Och då tror jag att man är ärlig, men man tänker bara att solning det sker när jag är på stranden i syfte att bli brun. Man tänker inte på den där hundpromenaden som man gör 2 gånger om dagen, eller att man jobbar i trädgården i 3 timmar, eller att man går på golfbanan under lång tid, eller att man är på sjön eller gör någon annan idrott eller så. Och att även solen skiner in genom fönster. De här utrymmen som vi har som är väldigt populära, det ska bli intressant att se vad vi får för resultat av dem. Så min sista bild, jag skulle vilja få er att tänka på detta. Tänk efter före. Det viktiga är att man inte bränner sig, men man ska också ha en liten tanke på att inte exponera sig för länge. För då får vi kanske inte melanom, men vi får aktiniska keratoser, basaliom, skivepitelcancer på sikt. Samtidigt som vi behöver det här viktiga D-vitaminet. Men D-vitaminet kan vi få innan vi blir röda på det här viset. Så överdosera inte. Det är varken kul eller bra på akut sikt, men inte heller på lång sikt. Det var allt. Tack.
Tack, Kari. Nu fick vi höra mycket om hur man ska bära sig åt för att inte bränna sig. Men då kan man känna lite, men vet inte folk redan att det är farligt att bränna sig? Jo, jag tror att folk vet det. Men det är ju bara det att, alltså så här är ju med all typ av cancer nästan. Man exponerar sig kanske under ganska många år. Men sen kommer inte cancern förrän efter 20-30 år. Och då är det så himla svårt att relatera till att någonting som jag gör när jag är 15 kan ge resultat när jag är 50 eller 60. Och så finns det ju många positiva effekter. Man blir varm i solen. Det är ju härligt och vi saknar ljuset och allting sånt där. Så jag tror att det är svårt att få in i folktänket att man kan riskera att bränna sig. Men vi har ju ett föregångsland. I Australien har man ju lyckats. Mm. Där har man fått folk att ändra sig genom nationella årliga kampanjer sedan 80-talet. Nu börjar det ge resultat. Och nu först i slutet av 2010-talet så ser vi effekter på att de yngre framförallt, där får man ingen ökning i melanomfrekvensen, alltså insjuknande till melanom. Så att det krävs ju upprepade nationella kampanjer så att vi medvetande gör hur vi vistas i solen och hur vi tänker. Och att man liksom är förberedd. Att man har med sig en hatt när man vet att man ska... Och att man tänker lite grann på att man kanske ska ha långärmat istället för kortärmat när man är ute länge i trädgården. Eller att man faktiskt återinsmörjer sig om man nu använder solkräm som komplement. Och kanske en ökad medvetenhet om det här också med att den lågintensiva solbrännan också kan bli ett problem på sikt. Ja. För de flesta vet ju att man inte ska bli röd. Och det är inte skönt, men det finns ju andra risker ändå. Eller? Ja, det gör ju det. Samtidigt som det är jättenyttigt att vara ute. Vi såg ju som sagt, vi har sett i den här studien, vi kommer höra mer om den senare, att undviker man sol helt så inte det är bra heller. Men det är det där att hitta det som är nyttigt med det, men inte heller överexponering, för då får vi liksom de negativa effekterna också. För den här D-vitaminproduktionen, räcker det att man exponerar lite grann? Räcker det att man har liksom ansiktet fritt? Eller? Kanske inte bara ansiktet, men låt säga armar och ansikte och så. Så bör räcka. Mm. Om 10-15 minuter mitt i dagen. Alltså det räcker inte om man gör det på förmiddagen eller på eftermiddagen, för då har vi ju inte UVB-chansen. Och så måste det också vara molnfritt för att det ska fungera. Det är klart. Mm. När vi har paus lite senare så kommer det ju finnas möjlighet att gå till olika prova på stationer här utanför. Och där finns det väl en del att göra för att kolla sin egen risk, eller hur? Ja, som ni säkert redan har sett, och annars får ni titta på det, så är det många stationer med dermatoskopi, alltså de här hudlupparna som vi som hudläkare använder när vi tittar på fläckar. Och det är inte bara på melanom och födelsemärken, utan det är även på annan typ av hudcancer och så. Kan man få se om man har någon fläck här, så kanske man får testa den. Och det är sånt som vi håller på att forska om också. Just det. Christian nämnde ju lite grann av den forskning som pågår. Har du något annat exempel på vad ni gör just nu? Ja, vi har ett projekt som vi precis avslutat, där vi håller på att analysera data, där vi försöker lära läkarstudenter, alltså redan under grundutbildningen innan de har valt om de ska bli kirurg eller ortoped eller barnläkare eller någonting, att dermatoskopera. För vi tror på att ju fler som lär sig att dermatoskopera, där kan vi göra nytta oavsett vilken doktor de blir. Så när man ser en patient med en konstig prick så kan de snabbare ställa rätt diagnos, och då kommer patienten snabbare till rätt vård och förhoppningsvis har en bättre prognos. Just det, för snabb behandling är avgörande. Tidig behandling, alltid bättre. Mm. Jättebra. Tack så mycket, Karin Nilsson. Missa alltså sen inte de här prova på stationerna. Om ni tittar på ert program så ser ni en hel lista över alla stationerna på baksidan, så ni inte missar någonting intressant. Det mesta, allt har med solen att göra, det mesta har med kroppen att göra, men inte riktigt allt. Bland annat kan man titta på en uppfinning kallad solvatten. Jättespännande, det kan jag varmt rekommendera. Nu har jag tre uppmaningar till er. Den första är, prata gärna med forskarna. De har skyltar på sig så ni känner igen dem, och de tar gärna emot frågor och funderingar. Den andra är, gå runt till de olika stationerna. Allt ifrån tester till forskningslitteratur till innovationer. Det finns mycket spännande att se. Och den tredje är, kom tillbaka i tid. Vi börjar här inne igen 16:10. Men nu blir det paus med kaffe och kaka. Okej, Karin, nu står vi här ute bland prova på stationerna. Vad finns det för någonting vi kan titta på här? Det finns mycket spännande, men vi skulle kunna börja med att titta på någon av dina födelsemärken, pigmentfläckar om du vill. För där har vi en dermatoskopistation, vi har flera stycken, men här har vi en där vi kan se det på storskärm.
Okej, så jag kan få mina fläckar i närbild om jag vill det alltså? I väldigt hög förstoring, ja. Okej, det verkar spännande. Jag vågar väl testa det då. Hej, vad heter du? Jag heter Åsa Ingvar och jag jobbar här på hudkliniken på Skånes universitetssjukhus i Lund. Jag har fått höra att du kan kolla någon av mina fläckar på kanske någon här. Jag har en på armen som jag gärna skulle vilja kolla. Går det bra? Det går bra. Då har vi en maskin här som har ett dermatoskop kopplat till sig. Och dermatoskop är någonting vi använder för att förstora då bilden av en pigmentfläck. Och också då ta bort reflektionen i hornlagret så att vi kan se precis hur pigmentet fördelar sig i det här födelsemärket. Hornlagret är det allra översta, eller hur? Precis, det är det som ligger ovanför överhuden så att säga. Och sen baserat på hur pigmentet fördelar sig så kan vi ju säga om det är sannolikt är helt godartat eller sannolikt är elakartat eller om vi blir osäkra och vill följa det över tid. Då. Okej, kan du visa? Jag kan visa. Mm. Ska vi se. Så för att hjälpa till att ta bort den här reflektionen så sprutar vi lite alkoholspray på. Och sen sätter vi helt enkelt den här ovanpå huden och det gör ju inte ont. Och då får vi upp bilden på skärmen här som man då kan förstora om man vill. Och då kan vi se då att pigmentet ligger dels som linjer i mitten och dels som klumpar. Men det är helt jämnt fördelat och det finns bara en färg. Så det finns väldigt mycket symmetri i den här lektionen. Och det är någonting som vi tittar väldigt mycket på. Så om det är ojämnt fördelat så är det möjligen ett tecken på att man bör kolla upp lite noggrannare? Precis, att vi gillar inte asymmetri. Sen är det ju så i biologins värld att ingenting är perfekt symmetriskt, utan det ska vara en rimlig symmetri. Är det här en vanlig undersökning? För oss är det en vanlig undersökning, men oftast tittar vi med ett dermatoskop som vi bara håller ögat till. Den här apparaten, här kan vi, den brukar då komma med en kamera som systematiskt fotograferar alla pigmentfläckar man har och en mjukvara som hjälper oss att upptäcka om det är någonting som förändrar sig. I den här apparaten kan vi också få upp samma pigmentfläck på olika tidpunkter, säg 6 månaders mellanrum som ligger precis bredvid varandra, så kan vi se om de har förändrat sig över tid och det är någonting som är väldigt viktigt för oss för att avgöra om något är elakartat. Ah, okej. Tycker du jag behöver komma tillbaka med den här eller såg den liksom tillräckligt jämn ut? Den här är helt symmetrisk så att det finns ingen anledning att tro att den skulle vara elakartad. Okej, tack så jättemycket. Det känns tryggt. Tack ska du ha, Åsa. Tack. Ska vi se, Kari, om man nu vill känna sig lite säkrare på att inte få såna här elaka fläckar, finns det någonting man kan göra åt det då? Du har ju redan pratat om det lite i din presentation, men finns det något här som vi kan titta på? Vi har faktiskt en jätteintressant station där vi diskuterar lite solskydd och vad de bästa är, så vi skulle kunna gå vidare till den. Ja, men det gör vi det. Här borta då, eller? Här borta, vid parasollet. Och då ska vi se. Då ska vi se. Många är intresserade. Många är intresserade och kanske får vi röja lite grann för att komma åt här. Men det man ser... Ursäkta, skulle vi kunna få komma till lite om vi ber er att stå åt sidan så vi ser lite? Ja. Jo, dels på stolen så har vi lite ny teknologi som är på gång. Alltså armband och små klistermärken som faktiskt kan varna när vi fått för mycket sol på huden. Det finns olika märken, men det här är ett urval av några som finns på marknaden idag. Vi har också visat att vanliga kläder innehåller ganska bra solskydd. Och det är det vi rekommenderar i första hand, att man skyddar sig med kläder, solhatt och solglasögon. Men att man kompletterar med solkräm. Här ser vi att en vit t-shirt till exempel har en solskyddsfaktor som motsvarar ungefär 10. Medan en bomullsskjorta som är mer tättvävd motsvarar ungefär solskyddsfaktor 30. Och sen har vi solkläder både för små barn och för vuxna som har en redan inbyggd solskydd som är oftast högre. Och i det här fallet 50. Just det, så där har jag skaffat till mina barn någon gång. Men då undrade jag, funkar det verkligen? Ja, det gör det så länge man inte tvättar dem för mycket och de blir utslitna och så vidare. Va? Men det gör det. Och det är väldigt praktiskt. För alla har kanske försökt smörja
in med solkräm en liten hal tvååring eller femåring eller sådär. De gillar det ju inte, och då är det mycket bättre med kläder. Och så kan man komplettera med solkräm där man inte har kläder som täcker. Vi har också velat demonstrera att det går åt ganska mycket solkräm och att man bör använda mycket solkräm. Ja, de är i dunkar här riktigt. De är i dunkar, och de är också märkta så att de ska skydda både mot UVA och UVB. Och det tycker vi är viktigt att man väljer sån solkräm. Och med att de är så stora i förpackningarna, det är ju för att ofta så använder man alldeles för lite solkräm, och då ger det inte det skydd som är tänkt. Utan man måste kanske återupprepa smörjningarna varannan timme och använda ganska riklig mängd för att få det skydd som verkligen står på förpackningarna. Men som sagt, kläder, skugga i form av parasoll som man ju kan ta med sig till och med. Solhatt och solglasögon, där kommer vi långt. Sen har vi ju lite på sidan här den australiensiska solkampanjen. Vänta, ska vi titta. Just det, SunSmart Slip, Slop, Slap, Seek, Slide står det. Just det, precis. Och jag tog med den där för att det är ju så här att Australien, de har ju ett föregångsland. De har haft världens högsta förekomst av hudcancer. Men det som har hänt är att de faktiskt har lyckats vända trenden på senare åren. Åtminstone bland de yngre. Och man tillskriver det väldigt mycket, de här nationella solskyddskampanjerna som man haft sedan början av 80-talet. Så de barn och numera unga vuxna som i sin tur får barn, som har varit uppväxta med den här kampanjen att man ska skydda sig, att man inte ska bränna sig i solen. Det verkar som att det har haft effekt. Och det är ju jätteviktigt. Och då är det återigen kläder och skugga som de rekommenderar i första hand. Men som komplement solkräm. Mm. Okej. Okay. Mm. Jag har hört att det finns en uppfinning vi kan titta på här borta. Jag tänkte vi kunde gå vidare till den. Vi hinner ju tyvärr inte titta på allt. Men du kan väl berätta om några andra stationer som vi tyvärr missar. Ja, alltså dels har vi ju flera stationer med dermatoskopi som mer speglar det vi gör i vardagslivet som hudläkare. De har vi precis passerat här. Men sen så har vi också de som kommer från yrkesdermatologen, det vill säga de som testar för kontaktallergier och solallergier och så vidare. Och som har ett bord här som visar vilka krämer man kan reagera på om man är i solen, eller mediciner som man tar och som man reagerar på när man är i solen. Alltså att man har negativ effekt. Vi hinner kanske inte gå in på det, men vi kan väl stanna för här hos solvatten som är jättespännande. Just det, nu handlar det inte om kropp utan om någonting annat tror jag. Vi ska gå lite närmare och kolla. Ja. Hejsan, får vi störa lite? Ursäkta, vi ska också bara be att få titta lite närmare på detta. Ni får gärna lyssna under tiden, självklart. Hej, hej, vem är du? Jag är Petra Wadström. Och vad gör du för någonting? Ja, jag är mamma till solvatten. Jag brukar kallas för mamma solvatten. Solvatten är en vattenrenare som jobbar med hjälp av solen, renar och värmer vatten. Och den här har du gjort. Har du uppfunnit den? Ja, det har jag. Och idag är den verklighet. Från början var den en idé, men nu är den verklighet. Många familjer runt om i världen som inte har tillgång till rent och varmt vatten lever i fattigdom, men har mycket sol, och det är där vi jobbar. Då måste du visa hur det här fungerar, för det låter ju nästan lite som magi. Okej. Ja, vad man gör det är att hälla smutsigt vatten in genom ett enkelt filter här. Så häller man smutsigt vatten in, stänger, och så trycker man på en liten gul knapp som är en indikator. Och så lägger man den i solen. Och så om vi låtsas att solen är där, så hittar man en 90 graders vinkel mot solen. Och då värmer solen upp en absorbator och får igång en cirkulation för att det är olika nivåer här i solvatten. Och samtidigt är den här plasten som är spännande, för den släpper igenom UVB-ljus speciellt. Så UVB plus värme gör att mikroorganismerna oskadliggörs. Så de kan inte föröka sig. Så det är en rening på hög nivå, både virus och bakterier och parasiter. Men om det är riktigt stora skräp, det kan man inte hälla i, va? Ja, men då har vi ett litet filter här som gör att man tar bort grumligheten. Och skulle det här filtret försvinna, så kan man ta sin blus och några lager och klippa till ett. Så det är inte beroende av den, utan vi är bara beroende av solen. Och vi har sett den i bruk nu över 7 år, samma solvatten som familjen använder. Och vilken enorm skillnad det gör i livet. Hur gör man om själva apparaten blir smutsig då? Ja, den blir ju, om den används flitigt så hinner den ju inte bli smutsig.
Och har den varit stilla ett tag så kan man lägga den tom i solen. Och då blir det en sterilisering. Man når över 100 grader på ganska kort tid. Så att det har inte varit något problem egentligen. Utan det är väl egentligen problem att nå ut till de allra fattigaste. Och då behöver vi lite olika sätt att nå ut och jobba tillsammans med både företag och privatpersoner. För det är de som inte riktigt har råd och som är mest marginaliserade. Är den dyr då? Det är den inte. Inte om man tittar på livscykelkostnad eller literpris så är den oerhört billig. Den är ungefär ett snitt, producerar solvatten ungefär 6-7 tusen liter om året. Så om man jämför med andra så är den ju väldigt billig. Men det är en investering för en fattig människa som är svårt att klara av själv. Så hur löser man det problemet? Ja, då finns det ju som sagt möjligheter att se klimatnytta till exempel. Så vi tittar på en klimatfinansiering där man varje solvatten som används bara minskar koldioxidutsläpp med ett ton om året ungefär. Och det har ett värde. Och det är ju då människorna som gör det här som har möjlighet att på grund av den här nyttan man gör också kunna finansiera solvatten. Vad är din bakgrund? Hur kunde du komma på den här idén? Största delen av mitt liv som konstnär, men en kort tid också som forskningsassistent inom biokemi och molekylärbiologi. Så det är en kombination. Så det var lite det fria kreativa tänkandet och lite kunskapen om biologin då? Precis, och att våga se saker från en annan vinkel. Jag tror att det är, man måste få lyfta fram möjligheter och inte se allting som problem utan lösningar. Och vad kan jag göra som människa? Och det här har ett stort värde för framtiden också, nästa generation. Jag har barnbarn och jag tänker på dem, att det är viktigt de här värdena vi skapar idag, vad vi gör av vår miljö och människor runt om oss. Hur många solvatten hoppas du få ut i världen, om du får önska? Ja, att vi åtminstone når, ja, har vi som ett mål, 1 miljon människor. Idag har vi nått 300 000 människor, så att vi är en bra bit på väg. Det låter väldigt bra. Tack så jättemycket för visningen. Okej, tack. Hjärtligt välkomna tillbaka. Alla ni som är på plats här i rummet på forskningens dag och hjärtligt välkomna tillbaka även ni som följer oss via webbsändningen. Om vi har några nytillkomna kan jag berätta att mitt namn är Lisa Kirsebom och det är jag som har äran att vara moderator för detta årets forskningens dag om solen på gott och ont. Vi ska nu få höra om det livsviktiga D-vitaminet. Vi kommer att få höra om det först på film och sen live här på plats av Johan Malm, professor i klinisk kemi vid Lunds universitet och överläkare på labbmedicin Region Skåne. Problemet med D-vitaminbrist är att det är en tyst sjukdom. Det ger oftast inga symptom. Det kan ibland vara att man misstänker en dålig skelettkvalitet. Det kan också vara att man tillhör en riskgrupp, att man kanske inte är ute i solen så mycket, att man har heltäckande klädsel, att man är mörkhyad, att man är vegetarian eller att man är väldigt överviktig. De patienterna som tillhör de här grupperna, de löper ökad risk att utveckla D-vitaminbrist. Sen är problemet i Sverige att vi ligger långt norrut på jordklotet, så att vintertid här så är det ju bristen på sol som är den främsta orsaken till att D-vitaminbrist verkar vara väldigt vanligt. Från och med någonstans i april och fram till september ungefär så räcker solen till. Men vintertid så går det inte, utan är det beroende av D-vitamin i kosten. Och vår kost är ju D-vitaminfattig. Har man D-vitaminbrist så vet man att barn som har det, de löper risk att utveckla engelska sjukan, rakit, alltså dålig skelettkvalitet. Hos vuxna så är det mer oklart vilka sjukdomar som egentligen hör ihop med D-vitaminbrist. Dåligt skelett gör det ju absolut, men även en del andra sjukdomar är förmodligen på något vis som vi inte riktigt förstår kopplade till D-vitaminbrist. För patienten så är det här enkelt att undersöka. Om man misstänker det här eller om läkaren misstänker det så tar man ett blodprov, ett stick i armen och det kan man göra på vilken vårdcentral som helst och skicka blodprovet till sjukhuslaboratoriet och få svar efter några veckor.
För att kunna analysera proverna vi får hit så centrifugeras provrören först så att vi får serum. Sen så pipetteras serumet till en platta för att sen tillsätta en lösning där vi fäller proverna för att kunna bli av med olika föroreningar, till exempel proteiner. Och sen så centrifugeras plattan och så tar vi och analyserar den på masspektrometern. Vår analysmetod ligger absolut i framkant. Vi har legat främst i landet, skulle jag vilja påstå, när det gäller utveckling av metodik för D-vitaminanalys. Och nu har det spritt sig till andra sjukhus också, så att nu är det flera sjukhus i Sverige som har bra metodik. Jag äter D-vitamin fast bara på vintern. Sommaren är ute i solen. Jag solar inte, men jag är ute i solen mycket. Engelska sjukan, alltså D-vitaminbrist hos barn som ger ett dåligt skelett. Det beskrevs av några engelska läkare på 1600-talet. Det är därför det fick namnet engelska sjukan. Sen dröjde det till en bit in på 1800-talet. Det var en polsk läkare istället som i Warszawa noterade att barnen i de centrala, mörka, trånga gränderna som inte hade tillgång till så mycket ljus, de verkade ha ett sämre skelett än barnen som bodde ute på landet och hade möjlighet att vistas med ute i solen. Han förstod att det finns nog ett samband mellan hur mycket sol barnen får och vilken kvalitet på skelett som de får. Och där kunde man visa så småningom. Omkring 1920 så födde man upp valpar i källare helt utan tillgång på dagsljus. De här valparna utvecklade engelska sjukan. Vi ser en hund till höger här med engelska sjukan och också ett hjulbent. Och man lärde sig då också att man kunde bota det här med fiskleverolja. Och man identifierade D-vitamin i fiskleverolja. Och det här gav man ju då också till barnen. De fick fiskleverolja som för att bota sitt dåliga skelett. Eller så satte man dem i solen i såna här burar på husfasader för att de skulle solas mycket. Det här lilla barnet ser inte så glad ut, men får åtminstone lite sol där. Det är ett väldigt gammalt tiders solarium kan man säga. Eller så använder man sig av sollampor, kvartslampor eller kvicksilverlampor som ni sett i höger på bilden här. Så det är solen som är knuten till det här. Och det är solen på sommaren, åtminstone i Sverige. Vi bor ju långt från ekvatorna. Och då är det så här att med tumregeln så kan man ha att så länge skuggan är kortare än vad vi själva är, det vill säga att solen står högre än 45 graders vinkel, så räcker solen till för att vi ska kunna göra D-vitamin. Och det här är alltså någonstans från april, maj fram till september. Så sol måste man ha för att göra D-vitamin i huden. Och sen måste man dessutom ha en fungerande lever, fungerande njurar. D-vitamin ska aktiveras i två steg här. Annars så funkar det inte. Och det här gäller vare sig man syntetiserar D-vitaminet själv eller om man får det med kosten. Riskgrupper finns det flera stycken. Det är alla vi som sitter här som bor på 55 breddgraden långt från ekvatorn. Men viktiga riskgrupper är även alla som är överviktiga. De stora grupper som bär heltäckande klädsel och som kanske dessutom är lite mörkhyade, för pigmentet i huden blockerar UVB-strålningen som man måste ha för att kunna göra D-vitamin. Men trots att då flera av er som sitter här förmodligen ligger lite dåligt till i D-vitamin, så har ni inga symptom. Det är ett bekymmer, för det här är en tyst sjukdom så länge det inte är väldigt uttalad brist, och det är det som regel inte. Får man svår D-vitaminbrist så löper man naturligtvis ökad risk för frakturer. Man kan även få en del andra symptom från rörelseapparaten, men det som har gjort att D-vitamin har kommit så i ropet de sista åren här, det är ju sambandet mellan sol och andra sjukdomar. Man har sett det att individer med utomhusyrken, sjömän, lantarbetare, vägarbetare, de dör mindre ofta i cancersjukdomar, om de nu drabbas av en cancersjukdom. Och det illustreras på nästa bild där ni ser dödligheten i bröstcancer.
alltså inte risken att få diagnosen bröstcancer utan risken att dö i bröstcancer om man får sjukdomen mot solexposition. Och namnen på en del amerikanska städer här, ni ser att ju längre norrut man bor desto större är risken att dö om man får bröstcancer. Och det liknande samband finns även för tjocktarmscancer, det finns för prostatacancer, det finns för äggstockscancer. Men det här är alltså ett samband mellan sol och dödlighet. Och solen är så mycket mer än D-vitamin. Men det finns ändå en del resultat som tyder på att D-vitamin nog spelar en viktig roll här. Tar man nämligen cancerceller, till exempel bröstcancerceller, och odlar dem på ett laboratorium och ger dem lite extra D-vitamin så kan man få dem att dela sig lite långsammare. Det är ett kännetecken på cancerceller att de ofta delar sig för fort. De är ofta lite vildvuxna. Ger man dem D-vitamin så kan de anta ett lite mer normalt utseende. Det verkar dessutom som att D-vitamin har positiva effekter på vårt immunsystem. För att undvika det här, till exempel nu i november månad när solen inte lyser så mycket, då är det bra om man äter fisk. Framförallt fetfisk, abborre, gös, lax, sill. Man kan även få D-vitamin om man äter kantareller, ägg innehåller lite D-vitamin. Och mejeriprodukter som ju oftast är berikade med D-vitamin kan man få det i sig via. Innehållet är tyvärr inte så stort. Mängden D-vitamin i de här olika ämnena, till exempel i mjölk, så en deciliter innehåller 30-40 enheter D-vitamin. Ungefär som en äggula. Ni ser en portion sill, 125 gram enligt Livsmedelsverket är en portion sill. Är det ungefär 10 gånger så mycket. Så sill är ju väldigt mycket bättre än mjölk och ägg till exempel. Men allra bäst är det att vara ute i solen. En dag ute i solen då kan vi producera själva flera tusen enheter D-vitamin. Frågan är hur mycket man egentligen behöver. Och där är inte alla överens. Livsmedelsverket anser att man behöver 400 enheter per dag. Vilket är rätt så lite jämfört med många andra länders rekommendationer. Och där kan man också notera att det finns, man kan ange D-vitaminmängden både i mikrogram och i enheter. Ett mikrogram är 40 enheter. Tittar ni på mjölkförpackningar och andra livsmedelsförpackningar så ibland är det angett i enheter, ibland är det angivet i mikrogram. De flesta som sysslar med det här tycker att man bör ta lite mer, kanske 1000 eller 2000 enheter om dagen. För att komma upp i en tillräckligt hög koncentration i blodet. Det är det som är det viktiga. Det är egentligen inte hur mycket man äter utan det är alltså att uppnå en tillräckligt hög koncentration i blodet som är det viktiga. Och det kan man kontrollera som ni såg på filmen här i ett blodprov. Så det är, avslutningsvis, det jag tycker ni ska fundera på det här är om ni möjligtvis tillhör någon av riskgrupperna. Om ni kanske äter för lite sill. Eller om ni kanske borde ta en extra D-vitamin, åtminstone på vintern. Tack ska ni ha. Tack Johan. Det här väcker ju frågan, åtminstone hos mig. Kan man få i sig för mycket D-vitamin om man nu börjar ta tabletter till exempel? Man kan få i sig för mycket, men då måste man äta väldigt mycket under väldigt lång tid. Vi har haft något enstaka fall med en patient som hade tagit för mycket, men den risken är nästintill obefintlig. Att många är rädda för det här tror jag beror på att man under kriget och på 50-talet berikade mjölk med D-vitamin. Man satte till lite för mycket därför man hade inte riktigt kontroll på produktionen. Och barnen som drack den här D-vitamin, allt för D-vitaminrika mjölken, de blev ju D-vitaminförgiftade. Idag så är den risken obefintlig kan jag säga, så att man kan lugnt ta lite extra D-vitamin utan att riskera att bli förgiftad. Mm. Okej, bra. Då är vi inte oroliga för det. Nej. Men hur kommer det sig då att Livsmedelsverket inte rekommenderar det här? Att deras rekommendationer ligger lägre än era? Ja, de är lite tröga tycker jag. Många andra länder ligger före. I Sverige så ger vi till exempel barn via D-droppar. Förr gav man ju AD-droppar, nu ger man D-droppar istället upp till 2 års ålder. I Finland ger man det upp till 18 års ålder. Jag kan i och för sig inte begripa varför man ska sluta när man är 18. Vad är skillnad på en 18-åring och en 19-åring?
Men jag tror det kommer att ändra sig, men det går väldigt, väldigt långsamt tyvärr. Så man går på gammal expertis? Helt man går på gammal expertis, men det finns länder som har dubbelt så höga rekommendationer som vi har i Sverige. Och de flesta av oss kommer inte upp i den här koncentrationen på 75 nanomol med 400 enheter om dagen. Mm. Okej, okay. Så det kan hända att vi får se en ändring framöver? Det tror jag, eller hoppas det i alla fall. Okay. Tack så mycket, tack. Johan Malm. Även skelettet behöver solen. Och det ska vi få höra Kristina Åkesson berätta om. Överläkare och professor i ortopedi vid Lunds universitet och Skånes universitetssjukhus. Ja, då ska vi komma till skelettet som ni har hört nämnas flera gånger redan. Hela skelettet behöver vitamin D. Och det finns 213 ben i kroppen. I princip är det så att alla ben i kroppen kan brytas, men det finns några som är vanligare att vi bryter än andra. Och de inringade här, det ligger kring bäckenet och höften, uppe vid axeln, handleden, och jag är säker på att det är några här som har haft handledsbrott, eller nere vid knäleden. Och när vi tittar på skelettet över vår livstid så är det så att vi har olika tider när det är mer vanligt att vi får frakturer än andra. Men först ser vi hur skelettet utvecklas. Och då ser vi att vid ungefär 25 års ålder så har vi som mest skelett. Sen är det en utförsbacke. Tyvärr. Men vitamin D är faktiskt viktigt över hela livet. För om vi har tillräckligt med vitamin D så hoppas vi att vi flyttar den här linjen. Vi sätter in mer på benbanken, och det gäller inte bara att ha det när vi är ungefär 25, när vi har som mest. Utan det gäller att fortsätta och bibehålla, precis som i en bank. Man ska aldrig ta ut för mycket, utan man ska ha kvar. Och då är man bättre skick när man blir äldre. För det är då vi börjar se de flesta frakturerna. Och det syns på den här bilden. Den röda linjen är då hur vanligt det är med frakturer, och den blå är kvar på bentätheten. Och det finns ju ett klart samband mellan risken för fraktur och bentätheten. Vi har en puckel vid ungefär strax mellan 15 och 20 år. Det är då våra ungdomar börjar leva farligt, skateboard med mera. Och sen har vi ju äldre kvinnor vid 75 års ålder, och det är inte skateboard, utan då är det att man trillar bara ganska vanligt. Men skelettet har en insida, och den brukar vi glömma. Ni har alla sett ett skelett, och ni har sett ett dött skelett. Och då vet ni att det bara är en ganska hård vävnad. Och det är konstigt att vi brukar behöva stå och säga att skelettet är en levande vävnad. Men det är faktiskt så. Så här har vi hur det kan se ut. Det normala skelettet och det som är osteoporotiskt, för det är ju en av våra vanligaste tillstånd i skelettet. Då ser ni att det är ganska tätt och fint och många balkar. Och det är ganska malätet när man har osteoporos. Det gör att man har sämre hållfasthet. Men inuti händer det mycket mera. Det röda är blodkärl. Det blir också blodkärl, de som för tillbaka. Det gula som är lite svagare är nerverna. Och nerverna i skelettet är jätteviktiga. För om jag nu hoppar, vilket jag gjorde, så händer det en liten stöt. Och det är den mekaniska belastningen som vi hela tiden behöver. Som ger små impulser hela tiden för att vi ska ha ett starkt skelett. Och sen har vi benceller. Massor av pigga celler. Osteoklaster heter de som bryter ner. Osteoblaster heter de som bygger upp. Och de behövs för att hålla rent. För när jag hoppar nu fick jag kanske en liten mikroskada som behöver lagas. Generellt sett är det så att de osteoklasterna som är renhållningsceller får övertaget, så bryter vi ner mera. Generellt sett under livet, den längsta tiden, så har de här en balans. Jag bryter ner lite för jag har skadat det, och så lagas det av en osteoblast. Men när vi är unga och har osteoblasterna övervikten, och då bygger vi upp vårt skelett. Så här har vi våra celler. Men de stimuleras av en massa saker som hormoner. Östrogen, testosteron, parathormon och vitamin D. Så det är jätteviktigt. Och då har ni fått lite grann av bakgrunden till skelettsjukdomar. Rakit har ni redan hört om. Och hos de äldsta heter det osteomalasi. Och det kan vi se hos äldre. Vi ser det hos äldre kvinnor, särskilt de som finns på sjukhem där man är inne större delen av dagen. Men den vanligaste tillståndet är osteoporos eller skört ben. Och här ser ni några av de vanligaste frakturerna som man kan ha. Höft, ryggkota och handled.
Osteoporosfrakturerna kommer av att man har faller, man har en kraft i fallet och skelettets styrka. Och det är faktiskt så att vitamin D har betydelse för allt. För muskelstyrkan och muskelvävnaden, där är det lika viktigt med D-vitamin som för skelettet. Så de här hänger ihop. Och det beror också då för balans och koordination och hur man faller. Men inte minst för själva skelettet har D-vitaminet stor betydelse. Vi kan idag mäta bentätheten. Det har vi kunnat ungefär 25 år. Vi får ett mått på hur tätt skelettet är. Det är en röntgenapparat med ganska låg dos. Så man behöver inte ha skyddskläder. Vi får ut små bilder, inte så bra som röntgenbilder. Och en massa siffror. Och det är siffrorna vi är intresserade av. Vi mäter vanligtvis i höften och i ländryggen. Nu ska vi komma över till lite av forskningen som vi har gjort utifrån det här. Det här är solen över Malmö. Det är så många soltimmar vi har vid olika tider. Och som ni ser så är det ju mest sol på sommaren. Och det här är en studie vi har gjort. En av dem vi har gjort under de sista åren. Den kallade vi från början Malmö kvinnors bentäthet. Kvinnorna var alla 75 år när de började studien. Och vi hade över 1000 kvinnor. Och sen har vi följt dem. Och ni ser att vi har testat väldigt mycket. Balans, gång, bentäthet på olika sätt, muskelstyrka, blodprover. Och blodproverna skickade vi till klinisk kemi för att få analyserat vitamin D. Hälsa, livsstil, olika frakturer man fick och olika sjukdomar som man hade. Och en av de frågor var hur mycket de var fysiskt aktiva. Och då ser ni nu ett sånt här diagram som vi brukar titta på inom forskningen. Där vi ser så många olika små staplar. Och här ute på nummer 8, det är de som har mest fysisk aktivitet. Och de som har 1 och 2, det är de som har lägst fysisk aktivitet. Och då kunde vi se att ju mindre aktiv man var, särskilt de som var minst aktiva, hade också de lägsta D-vitaminhalterna. Och vi mätte ju mycket i den här studien, så då kunde vi se att äldre kvinnor som hade lågt vitamin D, de hade lägre muskelstyrka, lägre gånghastighet, sämre balanstest och en lägre självuppskattad aktivitetsnivå. Men vi är ju intresserade av frakturerna, för det är ju riktigt viktiga här. Och då tittade vi efter hur det var om man hade lågt vitamin D under lång tid, över 5 års tid i det här fallet, mellan 75 och 80. Och då ser ni att här borta, där pilen är, har man lågt vitamin D. Och de gröna är höftfrakturer, det är ju en av de största frakturgrupperna vi har. Och alla andra frakturer. Och då kunde vi se att de kvinnor som hade lågt vitamin D, de hade också fler höftfrakturer och större risk för detta och större risk för andra frakturer. Så att det säger någonting om betydelsen för vitamin D för skelettet. Man kan också titta på det över tid, och här har vi tittat på det över 10 års tid. Nu är återigen lågt och normalt, och då ser ni antalet nya frakturer. Och de som har lågt vitamin D, de fortsätter att ha fler nya frakturer, och gapet bara ökar över tid. Sen kan vi ju försöker vi förstå ännu mer vad det här beror på. Vad är det som ligger bakom? Och då kan man ju ställa sig frågan, vem är gammal och vem är äldre? De 4 kvinnorna ni ser på den ena sidan, de har alla ingått i studien. Vi tog fotot när de var 75 år gamla. De andra, några ni känner igen, det är Jane Fonda. Hon är 80 nästa månad. Drottning Elisabeth har ni sett också. Hon är över 90. Och överst är ni Joy. Hon är här 83 och springer sitt 23:e New York Marathon. Hon lever i ett soligt klimat. Men hon är ju inte alls så gammal när man tittar på henne. Och då har vi försökt hitta ett sätt att mäta vad är åldrande och bräcklighet hos de kvinnorna vi studerade. Och på engelska heter det frailty. Och då kunde vi se att de kvinnor som är åldrade eller allmänt bräckliga, de hade också lägre D-vitaminhalter, högre risk att falla, sämre balans och högre risk för fraktur. Så det här säger oss någonting om hur viktigt D-vitaminet är just för skelettet. Och inte minst bara för hur det bildas och byggs upp, utan också för det vi sen ser i sjukvården. Så med det tänkte jag sluta säga att vitamin D är all ära, men för skelettet behöver vi faktiskt också kalcium. Så solen är viktig, men också en hel del andra saker att äta för att också få i sig kalket.
Och så ska jag sluta med det här lilla citatet. Det är viktigt för skelettet och det får i sig tillräckligt mycket kalk och valium så att tänderna kan växa sig och bli stora och spretiga. Nu vill jag skicka ut en liten varning för valium. För det finns få saker som är så farliga för fall och fraktur. Så jag skulle föredra vitamin D. Tack så mycket. Tack Kristina och Marius, 6 år gammal, som bistod med den här klokskapen. Nu beskrev ju du att det fanns en koppling mellan lågt vitamin D och risk för fall, svaga muskler, dålig balans. Men kan man veta här vad som är hönan och ägget? Är det att man har lågt vitamin som gör att man faller? Eller är det att man inte rörde sig och kom ut som gjorde att man fick både risk och vitaminbrist? Det kan nog vara både och, som alltid. En del av de äldre som slutar gå ut, man ser sociala nätverk blir svagare, man är inte motiverad, då stannar man inne och i och med det så får man ett lägre D-vitamininnehåll. Men det finns också de som bara undviker det och då ser vi fallen och frakturerna. Säg, det som forskningen visar idag, antyder det att äldre generellt borde ta D-vitamin till skott? Det har vi faktiskt trott och tyckt att man skulle göra, men forskningen är faktiskt inte entydig och vi rekommenderar därför inte D-vitamin generellt som behandling för osteoporos, för då behöver man aktiva läkemedel. Men vi ser samtidigt ett ganska starkt samband mellan skelettet och frakturer, så att alla som känner att man är i riskzonen, inte är ute tillräckligt, inte får tillräckligt med sol, och särskilt då som vi har hört innan på vintern, så kan man behöva tillskottet. Men entydigt är det inte i de studierna, men de är nästan alltid för korta. Vår studie visar att om man fortsätter i 5 år så har man mycket bättre effekt av D-vitaminet. Så att det är nog så att många studier, man har inte uthålligheten i studierna. Okej, så hade man hållit på längre hade man kanske sett bättre resultat. Det tror jag att man hade sett. Mm. Så det kan finnas anledning att se över sin D-vitaminnivå, men också komplettera med rörelsen och utomhusvistelsen då, verkar det som. Man får ju det på köpet. Om man har bra vitamin D och tränar sin balans och muskulatur så får man dubbla effekter. Det låter bra. Tack så mycket, Kristina Åkesson. Nu ska vi få höra om solen och diabetes. Så jag säger välkommen upp till Mona Landin Olsson, överläkare och adjungerad professor i endokrinologi vid Lunds universitet och Skånes universitetssjukhus. Tackar. Då fortsätter jag på Kristinas positiva omdömen om solen då. Och ska prata lite om diabetes. Och diabetes finns ju i olika former. Och de vanligaste är typ 1 och typ 2-diabetes. Och jag ska börja med att prata lite grann om typ 1-diabetes. Typ 1-diabetes är det som vi får kalla för barndiabetes eller ungdomsdiabetes. Men sanningen är det att man kan faktiskt få typ 1-diabetes i alla åldrar. Men ju äldre vi blir, ju vanligare är det att man sjuknar i typ 2-diabetes. Vid typ 1-diabetes så förstörs de insulinproducerande cellerna om man är tvungen att insulinbehandla. Man har tittat redan för flera decennier sedan och plottat frekvensen, alltså vanligheten att få diabetes före 15 års ålder, alltså barndiabetes, med avståndet från ekvatorn. Och då finner man att om man bor nära ekvatorn och har mycket sol på sig så har man en mycket mindre risk att få typ 1-diabetes än om man bor på norra halvklotet eller på sydklotet. Och vi kan se här på norra klotet så har vi då Finland som har världens högsta incidens av barndiabetes. Och som god tvåa så kommer Sverige som har näst högst. Sen har vi också Sardinien, en liten plätt där i Italien. Där man har också en mycket hög frekvens. Men Italien som land har inte särskilt hög frekvens. Men Sardinien just är en plätt som har. Man undrar ju då, är det solen? Är det ljuset eller vad är det för någonting? Och då har man ju tänkt på solvitaminet, D-vitamin. Och det här har tilldragit sig mer och mer intresse. Och tittar man på vetenskapliga publikationer under åren så har det ju ökat exponentiellt just när det gäller vitamin D och diabetes och detta sambanden där.
I Finland där man har alltså då världens högsta incidens och där man också har, liksom i Sverige, haft mer än en fördubbling de senaste decennierna av typ 1-diabetes. Så har man tittat då på vitamin D och hur barn som har sjuknat i diabetes, om de har fått vitamin D under sitt första levnadsår. Och då har man gjort det som en tillbakablick, alltså en retrospektiv undersökning där man har alltså frågat de som har sjuknat och sen frågat de kontrollerna som är friska. Och så har man frågat mammorna om de har fått D-vitamin och då ser man då att om man tar gränsen vid 200 enheter per dag så är det färre barn som har fått det som har fått sin diabetes. Och då finner man alltså ett samband med låg tillförsel av D-vitaminer och insjuknande i diabetes. Sen är det många felkällor i detta, för att om man tittar på vem som ger D-vitamin till sina barn så är det vanligare att man ger det till första barnet. Det är vanligare att mammor som ammar längre ger D-vitamin och äldre mammor, mer utbildade mammor, ger också mer D-vitamin. Och det är också faktorer som vi vet samverkar med diabetesinsjuknandet. Vi har i Lund en biobank från alla nyinsjuknade, så gott som alla, mellan 15 till 34 år under många år. Och vi har tittat på några årskullar från detta och analyserat D-vitamin. Och då ser vi att bland de patienterna som har fått, precis nyligen har insjuknat i diabetes, så ligger de lägre i D-vitamin än kontroller som då är lika gamla och samma kön. Och så är det taget vid samma månad då, så att man skiljer på sommar och vinter. Och då ser man alltså att patienterna ligger lägre. När vi sen frågar de här patienterna, frågar vad de äter, vi frågar inte om de äter D-vitamin utan frågar vad de äter, så får de beskriva om det är deras olika intag. Och sen har en dietist då tittat på det här och översatt det till hur mycket D-vitamin det blir och hur mycket av andra vitaminer och proteiner och så. Då finner vi att faktiskt patienterna som har typ 1-diabetes, de äter lite mer D-vitamin än kontrollerna. Och då funderar man ju hur man kan få sådana här resultat, att de ligger lägre i blodet men äter mer. Och då är det naturligtvis solen man funderar över. Är det så att de är mindre solexponerade? När det gäller typ 2-diabetes så är ju det en sjukdom som drabbar då äldre. Man brukar säga över 40 års ålder så brukar det vara typ 2-diabetes. Och sen så ökar det med ökad ålder. Och vid den sjukdomen så har man kvar sin insulinproduktion, men insulinet har dålig effekt i kroppen. Och man har också en kraftigt ökad risk för hjärt-kärlsjukdom. Vid typ 2-diabetes så har man också lägre nivåer av D-vitamin. Och vi har tittat på patienter som kommer från Växjö. Ett stort material, och vi ser också att de ligger lägre. Och det finns många rapporter som visar att de ligger lägre i D-vitamin. Och tittar man på hur väl blodsockret är reglerat så är det de som har lägst, mest sämst reglering som ligger lägst. Och då undrar man, kan tillskott av D-vitamin, kan det förbättra blodsockret? Och då finns det massor av studier på detta, och det finns studier som visar att det blir bättre om man till exempel tillför 4000 enheter som är en väldigt hög dos. Andra studier visar att det är bara bättre om man har från början en låg D-vitamindos. Andra studier säger att effekten är väldigt oklar, och där finns också studier som säger att det har ingen effekt. Så summa summarum så är de här studierna inte konklusiva. Vi kan inte säkert säga att detta har effekt. Kan man då förhindra typ 2-diabetes? Det är ju så att typ 2-diabetes är en smygande sjukdom som börjar med att blodsockret är lite lätt förhöjt för att sen gå över till manifest diabetes. Men där är det också väldigt svårt att slå fast det. Orsakssamband och behandlingsstudier där man har försökt ge D-vitamin visar också olika resultat. Det finns också studier på D-vitamin och andra sjukdomar, till exempel multipel skleros, MS. Där ser man att de patienterna som får MS, de ligger lägre i D-vitamin än de patienter eller de kontrollerna som inte då har MS. Och likadant är det med reumatoid artrit. Där ligger också patienterna som grupp lägre i D-vitamin. Så vad vet vi då idag? Ja, vi vet att vid diabetes, både typ 1 och typ 2, så har man lägre nivåer av D-vitamin.
Vi vet att vid typ 2-diabetes så kan man nog säga att det inte har någon effekt varken på metabolkontroll, alltså blodsockerkontroll, eller på insjuknandet. Vid typ 1-diabetes är vi fortfarande osäkra och det pågår studier då där man gör D-vitamin till de som har hög risk att insjukna. Och sen vet vi också att både sol och D-vitamin är kopplat till mer hälsosamma levnadsvanor som är konfunderande faktorer. Ni ser det här strävsamma paret som sitter och solar i vårsolen men samtidigt då också ägnar sig åt fysisk aktivitet som skidåkning och sen kanske kommer hem att äta en lunch bestående av lax och kantareller och dricker mjölk till maten. Så att det är svårt att skilja på hälsosamma levnadsvanor och D-vitamin och sol. Sen är det också svårt att skilja på sol och D-vitamin, att skilja upp det. Men om vi tittar på solens effekter, vad vi vet där, så vet vi att de som solar har en allmänt bättre hälsa. De har en minskad risk för autoimmuna sjukdomar. Och det är MS, det är reumatoid artrit och det är typ 1-diabetes. Det finns också en minskad risk för metabola sjukdomar. Och där räknas typ 2-diabetes, högt blodtryck och lite andra sjukdomar, fetma till exempel. Och det är också en minskad risk för förtida dödlighet. Så vad är det då i solen som har effekter? Och det är där jag tror att vi får lite fundera mer. Solstrålningen har immunmodulerande effekter så att immunsystemet kan styras rätt, att det inte angriper den egna kroppen utan att man blir mindre autoimmun. Vi vet också att solstrålningen ger lite koldioxid i under skinnet och att koldioxid är vasodilaterande, alltså det vidgar på våra kärl så att vi får en ökad genomblödning av vävnaderna och det är också någonting som är bra. Sen vet vi också att när solen kommer in genom ögonen så går det vidare in i hjärnan och då påverkar bland annat hypofysen som styr kroppens övriga hormonella organ. Och vi får en ökning av de här två hormonerna, ACTH och POMS. Och de i sin tur ökar till exempel kortisol som är ett livsviktigt hormon för oss. Sen får vi också mer bildning i hjärnan av serotonin. Och serotonin är ju lyckohormonet, det som finns i antidepressiva medel. Så ökar vi serotoninnivåerna i hjärnan. Melatonin påverkas också och det är ju det som fick Nobelpriset då, styrningen av melatonin och dygnsrytmen. Och vi vet också att dygnsrytmen har en stor betydelse för sådana här metabola sjukdomar. De som jobbar skift har mer hjärtinfarkt och mer diabetes, mer hypertoni. Och sen kanske det finns helt andra effekter av solljus som vi inte vet om. Så att vi har ett område här som är väldigt lite beforskat eller som behöver beforskas betydligt mer. Tackar. Tack Mona. Jag undrar, när tror du att vi kan veta om D-vitamintillskott kan göra något för diabetes typ 1-patienter? Det verkade ju tveksamt på typ 2, men det fanns ju vissa möjligheter med ett. Ja, bekymret är att det är vi vet ju inte vem som kommer att sjukna i typ 1. Vi kan titta på riskfaktorer för ut kanske vissa grupper som ligger i ökad risk. Sen är det en sjukdom som inte kommer omedelbart utan det kan ta flera år. Så att det är väldigt långsiktiga studier detta och därmed svårigheter. Det kräver mycket patienter eller personer som ingår i de här undersökningarna och det tar väldigt lång tid. Generellt var det ju många av de här studierna som du sa inte hade, de talade lite mot varandra, det var mycket som ännu var oklart. Vilken typ av forskning behövs för att vi ska komma vidare på det här området? För jag tror att nu har vi mycket epidemiologiska undersökningar, vi ser samband mellan olika saker där vi tittar på big data och vi kan samköra register, vi kan se vilka sjukdomar man får, vi kan se vilka nivåer man ligger på. Och där har vi kanske kommit så långt vi kan komma i det här. Utan nu måste vi titta på epidemiologiska undersökningar som hypotesgenererande. Vi måste tänka oss, vad är det i solen som har de här effekterna? Det vill säga man har sett sambanden, nu måste man tänka ut vad de kan bero på. Precis. Och undersöka om man har rätt. Gå till laboratoriet och där försöka att efterlikna solen och se vilka effekter man får i kroppen. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack. Mona Landin Olsson.
Till sist ska vi tala om vad är egentligen lagom mycket sol? Och den som berättar om det är än en gång Håkan Olsson, professor i onkologi vid Lunds universitet och Skånes universitetssjukhus. Ja, vi kan konstatera att solen styr allt liv här på jorden, både för växter, djur och människa. Och vi har hört både positiva och negativa effekter här. Men vi har en hel del dilemma för den moderna människan. Vi spenderar mer tid inomhus. Vi har en otränad hud som utsätts för solbrännskador. Och vi har hört att vi sannolikt åtminstone på vinterhalvåret har en D-vitaminbrist. Sen vet vi inte heller allt om solen. Vi har här då koncentrerat oss på det synliga ljuset och UV-ljuset. Men det finns andra elektromagnetiska exponeringar. Vi tror att mycket av det vi har sett runt solen förmedlas via D-vitamin. Men fortfarande behöver vi ha mer forskning för att komma djupare till mer bevis. Och vi hörde från Johans framställning här, vad är egentligen de optimala D-vitaminnivåerna? Har vi en jättebrist i Sverige och hur ska vi komma åt det? Vi har omfattande forskning här i Malmö Lund. Jag nämnde då D-vitamin här med Johan Malm, osteoporos, osteomalasi som Kristina har berättat om. Reaktionerna i hud med olika läkemedel och allergier som Madeleine Isaksson har berättat. Vi har tittat på solvanor och dödsorsaker som jag återkommer till i samarbete med Karolinska institutet och Pelle Lindqvist. Huden och immunförsvaret och Arthur Smitschen och som Mona här, Landin då nämnde här om diabetesforskningen också och D-vitamin. Lund Melanoma Study Group som Christian har varit inne och nämnt här. Vi har gjort en rad studier runt melanom. Om solvanorna, solariernas betydelse, solskyddsmedlen, ärftliga faktorer och risken för melanom. Vi har funnit att både risken för sen diabetes och blodproppar och livmodercancer är lägre hos de som solar. Och jag kommer att redovisa det resultat här på slutet om hur totala dödligheten ser ut. Vi har i internationella sammanhang varit med och identifierat 30 gener vid melanom som predisponerar. Och vi måste lära oss om hur dessa melanomgener interagerar med miljöfaktorer. Så vad vi behöver göra är en balansvåg mellan de positiva effekterna som finns till vänster här och de negativa effekterna på hälsan som finns till höger. Och på de negativa effekterna ser vi det här med hudcancern, med åldrandet av huden, starr och så vidare. Men det finns en rad som vi har hört talas om här, positiva effekter som finns. Och hur ser det då ut när vi tittar på en kohort längre fram? Jo, vi har alltså samlat in information från först. Vi inviterade 40 000 kvinnor här i södra Sverige som var 25-65 år gamla. De var friska på det sättet att de fick inte ha någon cancersjukdom innan. Och så har vi inte fortsatt att intervjua dem i omgångar var tionde år och kopplat detta till register för att se vilka dödsorsaker de har, cancersjuklighet och annat. Och vi har en stor biobank kopplat till detta också. Den kallas för MIS-kohorten och den kanske nämndes tidigare då. Och vad finner vi när vi tittar på totala dödligheten? Jo, de som solar, antingen via, nu nämner jag kanske något kontroversiellt här först, solarier, vintersemester, sommarsemester och solbanan. De reducerar sin dödlighet mellan 12-25% när vi kombinerar alla dödsorsaker. Och det är också när vi justerar för sådana här störfaktorer som ålder, rökning, civilstånd, utbildningsgrad, vad de har för disponibel inkomst, andra sjukdomar, BMI och fysisk aktivitet. Vi kan alltså inte i statistiska modeller justera bort den här positiva effekten av solen. Och gör vi ett index, de som har alla de här exponeringarna, de som både solar vinter och sommar, solarier och så vidare, så ser ni de som har de här fyra effekterna, de minskar sin dödlighet med 38% jämfört med de som icke solar. Och det är en klar dosrespons, ju mer de har solat, ju bättre överlevnaden. Så tumörsjukdomarna, där vi vet att melanom ger en viss dödlighet, kan inte kompensera
negativt då, jämfört med de här positiva effekterna som vi får fram i de här studierna. Och nu kan det ju vara så att vi inte har lyckats justera för någon störfaktor som vi inte känner till. Men än så länge så står de här då resultaten oemotsagda. Vem är det då som undviker solen? Jo, det är de som har låg utbildningsgrad, låg inkomst, änkor, icke-rökare, absolutister, solar inte lika mycket, rödhåriga, sjuka, högt BMI och låg fysisk aktivitet. Men det här har vi tagit hänsyn till i våra modeller och ändå ser de samband som finns. Sen har vi gjort en djupare analys som på engelska heter competing risk analysis. Och då låter vi dödsorsakerna tävla med varandra i en statistiska modell. Så vi tittar på vilka som dör i cancer, hjärt-kärlsjukdomar och icke annan cancerdöd. Va? Och vad hittar vi då? Jo, samma sak. Att de som solar har en betydligt bättre överlevnad än de som inte solar. Och vad som är intressant, att den här effekten av solningen är lika stark som den negativa effekten som rökningen åstadkommer. Så om vi tittar på nästa bild här, så förlänger en individ som solar sin livslängd med 0,6 till 2,1 år beroende på modellen som vi gör. Och där finns också en dosrespons. Så vi har hamnat i den sitsen att det ser väldigt positivt totalt sett ut för solning. Trots att vi har en del här kunskap som gör att vi ska undvika vissa saker. Och om vi då sammanfattar det här så kan vi säga att solen har både positiva och negativa effekter. Tidigare forskning har framförallt pekat på de här negativa effekterna runt tumörsjukdomarna. Nya rön här tyder på att vi har en mer positiv bild där det gäller människans kontakt med solen, genom att det kompenseras av positiva effekter på andra sjukdomar. Vad ska vi då säga då? Vad är vårt slutliga budskap här? Ja, det har nog framkommit i omgångar här tidigare. Vi bör vara ute så mycket som möjligt. Vi är en organism, ett djur egentligen, som ska vara ute och inte sitta på kontor. Vi ska inte bränna huden. Och vi ska, trots att vi såg en positiv effekt här på döden, vi ska undvika solarier. Vi har 5 studier från Lund Melanoma Study Group där vi ser en negativ effekt av solariebruk, särskilt hos unga kvinnor. Så undvik solarierna, men använd den normala solen. Använd hatt och mössa och kläder som om skydd behövs. Och för solkänsliga kanske vi ändå ska råda till att man ska använda solkrämer eller solskyddsfaktor över 35 här. Men samtidigt måste vi fortsätta forskningen i våra grupper. Vi har kunskapsluckor här runt en rad saker som vi har hört här idag. Och vi hoppas kunna fortsätta framöver med den framgångsrika forskningen som vi har på gång. Tack så mycket. Håkan, du nämnde här i din presentation att vi behövde klargöra de biologiska effekterna av andra elektromagnetiska exponeringar än det vi har talat om idag med det synliga ljuset och UV. Vad tänker du på då till exempel? Vi har då kosmisk strålning på olika saker, gammastrålning och så vidare som är dåligt. Också de här effekterna som Henrik Lundstedt visade i början här om solfläckar kan vi tänka oss, och så, de här soleruptionerna som finns. Inget av det här är i princip studerat i relation till biologiska effekter på människan. Så det är ganska mycket man inte vet. Det är väldigt, väldigt mycket. Vi måste koppla ihop rymdforskning, astronomi med medicin och tekniska saker. Mer tvärvetenskap med andra ord. Absolut, absolut. Och också kohorter där vi kan följa individer från födseln och framåt. För vår kohort startade vid 25 års ålder, men vi har dålig kunskap om barnaexponeringar kan vi säga. Om du skulle drömma om någon tänkt favoritstudie för framtiden, skulle det vara det? Ja, jag skulle vilja föra fram att det pågår. Karin Nilsen har varit med här och startat något som heter Biomel som jag har alltså. Och där data samlas in nu på alla nya fall med hudförändringar. Antingen det är nävi eller melanom. Och en biobank byggs upp i södra Sverige här. Som kan bli en väldigt fin studiebas framöver för att förstå vad som händer i huden. Vad skulle vi kunna lära oss av det som bäst? Vi kan lära oss då exponeringen
av olika typer och relation till dem, hur olika typer av hudförändringar uppstår. Så på lite sikt hålla oss ännu friskare, ja, av solen. Ja. Det låter ju väldigt bra. Ja. Tack så jättemycket. Ja, Håkan Olsson. Tack. Vi har fått höra om både bredd och djup. Vi har fått höra om risker med att sola sig, men också massor om risken med att inte sola sig. Jag hoppas att ni har lärt er minst hälften så mycket som jag på denna forskningens dag. Och jag tackar för att ni har kommit hit. Nu fortsätter forskningens dag med prisutdelning och festligheter. Tack så mycket. Vi är delar av Lunds studentsångare som är här för att vara med och hylla alla dessa Fernströmpristagare. Vi inledde med Längtan till landet av Otto Lindblad som var körens grundare och första anförare. Och vi fortsätter nu med en traditionell svensk folkvisa som har blivit en riktig manskörsklassiker. Hej Dunkom! Då har vi kommit till nästa del av forskningens dag och det är utdelning av priser från Erik K. Fernströms stiftelse. Och det är två priser, det är det stora nordiska priset och det är priset för till unga forskare. Jag har glädjen att börja med det stora nordiska priset och jag får be professor Jonas Frisén komma fram. Jonas Frisén får det stora nordiska priset på 1 miljon kronor med följande motivering för sin banbrytande forskning om hur celler omsätts och förnyas i vuxna organ såsom i nervsystemet och i hjärta.
Jag får vidare be professor Thoas Fioretus komma fram som är en av ledamöterna i den Fernströmska priskommittén och hangera årets pristagare. Kan jag få min första bild? Tack. Det är en mycket stor ära att få arrangera årets pristagare av Erik K. Fernströms Nordiska pris år 2017, professor Jonas Frisén från Stockholm. Professor Frisén är född i Göteborg 1966, sålunda en mycket ung man, och fick sin läkarbildning vid Karolinska institutet i Stockholm där han tog sin examen 1991. Redan innan sin examen hade han påbörjat sina forskarstudier inom neurovetenskap och disputerade 1993. Efter att erhållit sin läkarlegitimation 1995 flyttade han till USA för att forska och fortsätta sin forskarutbildning. Och redan vid hemkomsten 1997 blev han docent vid Karolinska institutet och erhöll en professur år 2001 vid 35 års ålder, det är ni, i stamcellsforskning. Professor Frisén har publicerat mer än 100 vetenskapliga arbeten och erhållit en rad priser och utmärkas för sin framstående forskning. Bland annat Fernströms yngre pris för yngre forskare år 2001 och han är invald i Kungliga Vetenskapsakademin. Professor Friséns banbrytande forskning berör stamceller, det vill säga celler som har förmågan dels till självförnyelse som ni ser i den övre högra bilden, det vill säga att celler kan ge upphov till identiska kopior av sig själva, men de kan också mogna ut till specialiserade celler, till exempel nervceller. Stamceller kan man indela grovt i embryonala stamceller från så kallade befruktade ägg och adulta stamceller. De adulta stamcellerna finns i vissa organ, man söker ivrigt efter dem och deras huvudsakliga uppgift är att ersätta celler som dör eller skadas. Jonas Frisén har främst arbetat med att kartlägga förekomsten av stamceller i olika delar av vår hjärna men också i hjärtat och att identifiera sådana celler har varit en mycket stor utmaning för forskargemenskapen. För att studera och kartlägga förekomsten av cellnybildning och indirekt förekomsten av adulta stamceller i vuxna organ utvecklade Frisén tidigt och hans medarbetare en helt ny teknik som bygger på den så kallade Col-14-metoden. Denna metod bygger på de kärnvapensprängningar som ni ser på den högra bilden som skedde under kalla kriget ovan jord och som ledde till stora utsläpp av radioaktivt kol i atmosfären. Och detta radioaktiva kolet tog sedan upp av kroppens alla celler i det vi åt eller dricker i de växter och djur och införlivas i deras DNA. Genom att mäta mängden kol-14 i olika delar av hjärnan och använda sig av matematiska modeller, något som jag inte hade tänkt gå in på men som ni ser på bilden längst ner till vänster under C, så kunde Jonas Frisé och hans forskarkollegor visa att cellnybildningen har skett i olika delar av hjärnan. Och grovt förenklat så finns det då vissa delar av hjärnan där vi inte har någon cellnybildning idag som vi tror. Och det finns andra delar som är mer gröna där Jonas Frisén i banbrytande forskning har visat att det här sker en cellnybildning. Jonas Friséns internationellt mycket erkända forskning om stamceller är också central för att förstå hur celler kan nybildas i olika organ efter skador och vår förmåga att påverka denna process. Forskningen är därför av stor betydelse för att utveckla nya behandlingar vid en rad olika sjukdomstillstånd där man kan se till exempel nervsönderfall vid olika neurologiska sjukdomar, stroke, hjärtinfarkt men även inom cancerområdet som är min egen forskning. Professor Jonas Frisén får Erik K. Fernströms pris, Nordiska pris 2017, som vi hörde för sin banbrytande forskning om hur celler omsätts och förnyas i vuxna organ, såsom i nervsystemet och hjärtat. Jag får be professor Jonas Frisén att ur doktor Elisabeth Edholm Fernströms hand motta Erik K. Fernströms Nordiska pris år 2017.
tänkte vi studentsångarna fortsätta att hylla pristagarna med ytterligare två sånger. Först blir det en serenad, Kristallen den fina. Kristallen den fina som solen månskina, som stjärnorna blänka i skyn. Jag känner en flicka i dygden den fina, en flicka i denna här by. Min vän, min vän och älskogsblomma, var om vi kunde tillsammans komma, och jag vore vännen din. Och du är kärestan min, du serenader som Kristallen den fina förknippar man kanske främst med att uppvakta det motsatta könet, i alla fall det motsatta då om man är manskorist. Men vi har en annan sång som vi brukar sjunga när vi vill uppmärksamma och hylla någon medlem i kören. Den heter Rings drapa, går också under tillnamnet Sitter i högen av Bernard Krusell, och den ska vi sjunga nu. Sitter i högen, höget av hövding, slagsvärd vid sidan, skölden på arm. Sitter i högen, höget av hövding, slagsvärd vid sidan, går vi till nästa del av prisutdelningen som är Erik K. Fernströms pris för unga forskare. Och de får en prissumma vardera på 100 000 kronor.
Och då får jag be Umeå komma fram. Umeås unga pristagare är Nasim Sabori och hon får priset för sina framstående studier av enzymet PFH1 och hur det löser upp sekundära DNA-strukturer. Hej, jag är otroligt glad och tacksam att få vara här idag och ta emot det här priset. Det är verkligen en ära att få vara Fernströmspristagare. Så min forskning handlar om vårt ärftliga, det genetiska material som vi har i våra celler. Så det som ärvs från generation till generation. Och det här materialet, det är vårt DNA. Och oftast så är DNA-molekylen dubbelsträngad. Det vill säga att det är två strängar som binder till varandra. Men den kan också bilda andra strukturer. Och en sån struktur är en fyrsträngad struktur som jag studerar. Det här är ett relativt nytt forskningsfält. Och vi har väldigt lite kunskap om de här strukturerna. Men det är viktigt att studera de här strukturerna för att vi och andra forskargrupper har visat att de här strukturerna är associerade med DNA-skador och även cancersjukdomar och neurodegenerativa sjukdomar. Sen är det viktigt att studera de här strukturerna för att i en cell så är det estimerat att det finns över 700 000 sådana här strukturer. Och vart de finns i cellen är evolutionärt bevarat. Så från en enkel bakteriecell till oss människor så hittar man de här strukturerna på samma ställen i kromosomen. Så även om de här strukturerna är associerade med DNA-skador och sjukdomar så har vi och evolutionen bevarat de här strukturerna. Så därför betyder det att de har en viktig biologisk funktion. Och det är det jag är intresserad av att förstå. Så jag vill veta vad fyrsträngad DNA gör i cellen, när de bildas och hur de bildas. Och det här är också viktigt för att vi kan använda de här strukturerna för att designa molekyler som specifikt binder till de här. Och det ultimata målet då med min forskning är att kunna hitta sådana molekyler för att då kunna bota cancersjukdomar. Ett sätt som vi gör för att förstå vad fyrsträngat DNA gör är att vi försöker fiska efter proteiner eller enzymer som binder till de här strukturerna, såsom PFH1, för att då förstå närmare vad mekanismerna bakom de här strukturerna är. Jag tycker det här är väldigt, väldigt spännande forskning och jag ser verkligen fram emot att forska vidare om det här fältet. Och avslutningsvis så vill jag säga, och min dotter också som står där uppe i publiken, vi vill väldigt, väldigt mycket tacka för de här toppendagarna som vi har haft i Lund. Och speciellt tacka Erik K. Fernströms stiftelse för det här priset som jag har fått nu. Tack så hjärtligt. Från Umeå ner till Uppsala. Kan jag be Fredrik Palm komma fram?
Fredrik Palm får priset för sina banbrytande och nydanande forskning om hur hypoxi står som central mekanism till utveckling av diabetesskador på njuren samt uppvisande av möjliga behandlingsvägar för att lindra dess effekter. Tack så mycket. Först och främst vill jag tacka Fernströmstiftelsen för den fantastiska äran och arrangemanget de här dagarna. Det har varit otroligt. Sen måste vi också tillkännage att det här är ingen one-man show. Vi har ett fantastiskt team tidigare i Linköping och nu i Uppsala. Men det är jag som får stå här och sola mig i glansen idag. Där kom det skämtet. I alla fall, det vi håller på att titta på det är varför får du diabetes? Varför ger diabetes njurskador? Det vi tidigt hittade det var att du har mycket, mycket mindre syrgas i en njure från en diabetisk patient eller i djurmodeller. Det här var ju lite konstigt för att normala är ju att får du hypoxi, syrgasbrist, så kommer du få mer blodflöde. Så det fungerar i princip i alla organ, så fungerar inte njurarna. Så när njurarna vid diabetes började på att konsumera mer syrgas så ledde det här till brist. Då säger ju vän av ordning, okej, du har högt blodsocker, du har ofta högt blodtryck, du har oxidativ stress. Hur kan du veta att det är hypoxin som ger de här skadorna? Så det stora genombrottet kom för några år sedan när vi visade att om du bara har hypoxi, ingenting annat, du har samma blodsocker, du har samma blodtryck, du har samma oxidativ stress, du har samma allting. Har du bara hypoxi så får du njurskador. Så som det som i kliniken oftast brukar, det börjar läcka proteiner. Du börjar få mer tillväxt av fibros. Och du börjar på att utveckla alla de kliniska tecknen på det här. Så det vi gör just nu det är att försöka ta det här till kliniken. För jag har hållit på i ganska mycket olika modeller. Vi har precis nu fått igång ett translationellt program där vi kan mäta de här effekterna med icke-invasiva metoder även i människa. Så det ser jag enormt mycket fram emot och den här utmärkelsen är jag säker på kommer hjälpa oss på vägen att få lite mera uppmärksamhet för vår framtida forskning. Så tack så hemskt mycket. Till Stockholm och Karolinska institutet. Får jag be Oscar Fernandes Capetillo komma fram. Oscar Fernandes Capetillo får sitt pris för sina banbrytande forskning om hur skador i DNA leder till cancer och åldrande. Hej. I'm not it for Swedish. I need to switch to English. I apologize. I'm trying to learn, but I'm still at the level of the supermarket conversation. not enough for a formal speech. So first of all, I'm super grateful for the Fernström Foundation. I mean, I think these days sometimes people take it for granted, but it's just an act of generosity from people that actually when they were alive, they got a lot of from the society just to when the time comes. Just to return it. And it doesn't need to be only on science, it can be arts or hospitals or just to make a better world behind. So that's much appreciated and it's an honor to be an awardee. So I have been working on many things. It's very complicated for me to stay for a long time in the same place, but most of my research so far has been trying to understand how do we all age and why is it that we get cancer and trying to fix both things a little bit. And then since 2 years ago, part of my work was also trying to develop new medicines, so basically finding new molecules, and some of our work actually is now entering the clinic in the area of cancer, to which we think it might be beneficial for some of the cancer patients. But now in Karolinska, we're basically trying to find new medicines for areas which I believe
are neglected to a large extent by the pharma companies because it affects very few people, but they're terrible diseases. So for instance, one of the things that we're focusing on is amyotrophic lateral sclerosis, which is very famous for Stephen Hawking, but it not only affects him, of course. This is a terrible disease. There is no cure, and the population is so small that it's not in the main interest to develop this commercially. So it comes back to the academia to basically do these things. And we're trying, it's very exciting, we're starting, and I can only hope that we will get there. And this is me in a nutshell. Once again, I am honored to be here. I am very grateful to the Fährström Foundation, and I can only end I take this honor not only as an award from the Fährström, which it is, but also like a welcoming award to us coming to Sweden to do our research. I hope that we can return this faith on us with our work, and we can pay back the faith of the Swedish community and prove that they were right in bringing us here. So that's it. And finally, and not last, I need to say hi to my family, my wife, and my four kids, which are seeing me online. They could not be here to meet you today, but you're in my heart. So thank you very much. Då kommer vi till Linköping. För jag ber Dick Wåksäter att komma fram. Dick Wåksäter får sitt pris för att ha byggt upp en framgångsrik forskning kring aortaneurysm och ateroskleros. Precis, och jag skulle liksom tidigare talare också rikta ett stort tack till Fernströms stiftelse för detta hedersfyllda pris. Och jag skulle också passa på att tacka för de här dagar som vi har haft. Det har varit väldigt fantastiska dagar. Riktigt roligt. Och några ord om den forskning som jag då fokuserar på, som handlar om bukaortaneurysm. Det är en sjukdom som framförallt drabbar män över 65 års ålder. Även kvinnor drabbas, även om det inte är lika hög utsträckning. Och de kvinnor som drabbas, de löper oftast en större risk än männen sen att få en aorta som rupturerar. Men även männens aorta kan såklart rupturera, och det leder oftast till en död. Målet med min forskning är att ta reda på de bakomliggande mekanismerna för hur sjukdomen utvecklas. Och flera av de andra målen är att försöka identifiera just de patienter som löper den största risken att ha en aorta som kan rupturera. För det är det som är det farliga. Många av de här patienterna som lider av sjukdomen kommer inte ha någon större risk. Men just att hitta de här individerna som löper den största risken, det är oerhört viktigt. Ett annat mål med forskningen, det är att försöka hitta nya behandlingsmekanismer och hitta nya potentiella läkemedel som kan hämma just den här risken. Och precis att hitta de här individerna som löper den största risken, det lägger vi ett jättestort fokus på just nu. Vi får komma ihåg att cirka 600 patienter som har bukaortaneurysm avlider i Sverige varje år. Och siffran är ibland mycket större i andra länder utanför Sverige. Det finns i dagsläget inte ett enda läkemedelsalternativ för att hämma den här sjukdomen. Så det är en viktig del av vår forskning att hitta just nya behandlingsmöjligheter. En annan sak som är viktig att tänka på är att vi har kommit väldigt långt just i vår forskning på den här biten. Så jag är väldigt hoppfull. Vi har nått väldigt framgångsrika resultat i att just hitta markörer för patienter som löper den största risken att rupturera i sin aneurysm. Och då är det då de patienterna som vi kan satsa våra resurser på. Så det är väldigt viktigt. Och vi får också komma ihåg att genom den forskning som vi har bedrivit så vet vi i dagsläget mer än någonsin tidigare
om de just om de här bakomliggande mekanismerna som är viktiga vid sjukdomsutvecklingen. Och vi har kommit så långt så att vi har ett par potentiella läkemedelskandidater som vi tror kan hämma sjukdomsutvecklingen. Och det finns alltså inte ett enda läkemedel idag, och vi har ett par som vi vill ta vidare till kliniska studier. Så jag är väldigt övertygad om att inom de kommande åren så kommer vi ha bidragit med ytterligare pusselbitar till att hämma den här sjukdomen. Så jag är väldigt hoppfull inför framtiden. Återigen ett stort tack till det här priset. Så kommer vi till Göteborg, för jag vill be Elisabeth Järlhag Holm komma fram. Elisabeth Järlhag Holm får sitt pris för sina banbrytande studier rörande neurobiologiska mekanismer vid beroendesjukdomar. Hej, även jag vill tacka Fernström stiftelse för det här prestigefulla priset. Det är en stor ära att vara här och ta emot det. Och även jag vill passa på att tacka för de fint arrangerade dagarna och även se fram emot kvällen. Det skulle bli väldigt trevligt. Så i min forskningsgrupp så försöker vi förstå varför vissa personer utvecklar beroende men inte alla gör det. Och då med fokus på hjärnan, vad som händer i hjärnan. Och det långsiktiga målet är då att utveckla nya läkemedelskandidater för de här patienterna med beroende. Och alkoholberoende är en komplex sjukdom och det är väldigt många i samhället som blir drabbade. Det är en kronisk sjukdom och det är väldigt många som återfaller i sitt alkoholmissbruk och beroende. Och genom att förstå de här komplexa mekanismerna som alkohol fungerar i hjärnan så kan man då hitta nya läkemedel. Och med vårt fokus i vår forskningsgrupp är att förstå hur hormoner som reglerar aptit även är viktiga för beroendeutveckling. Och det är ett helt nytt perspektiv i beroendefältet. Och vi har hittills kartlagt flera av de här hormonerna, till exempel GH-relin och GLP-1 och NMU och amylin, hur deras roll är i beroendeutveckling. Och det är intressant att de inte bara är viktiga för alkoholberoende utan även för beroende av andra droger och även naturliga belöningar såsom sexuellt beteende och hetsätningsproblematik. Och vi har även tittat i genetiska studier. Och i framtiden så försöker vi kartlägga mer komplext hur de här aptitreglerande hormonerna interagerar med varandra i relation till beroendeutvecklingen. Och även vi försöker, som alla andra, försöker först ta det till kliniken, för det är det man vill i slutändan, hjälpa patienter med alkoholberoende. Så just nu håller vi på att planera den första kliniska studien. Det är spännande. Svårt, men spännande. Men det är så det ska vara. Så förhoppningsvis inom framtiden så kommer det finnas nya läkemedelsalternativ för alkoholberoende som kan hjälpa en del av de patienterna som har de här allvarliga sjukdomen. Så återigen, tack så jättemycket för det här prestigefulla fina priset. Och jag vill även tacka forskargruppen som står bakom mig. Det är inte bara jag, utan det är många som arbetar tillsammans för att göra det här. Så vi tycker alla är superspännande. Tack! Och så har vi kommit till Lund. Jag ber Christian Peters komma fram. Christian Peters får sitt pris för sin banbrytande forskning om samspelet mellan tumörceller och deras omgivning, vilket kan leda till nya behandlingar vid cancer. Tack. Det är en stor ära att få vara pristagare till Erik K. Fernströms pris för yngre forskare. Så jag vill rikta ett hjärtligt tack till stiftelsen, till Fernströmkommittén här vid Lunds universitet och till min forskargrupp som står bakom allt det hårda jobbet. Så som cancerforskare får man ofta frågan,
När löser ni cancerns gåta? Och frågan är välmenande men möjligen något felställd eftersom cancer är flera hundra gåtor. Eftersom cancer är ett samlingsnamn för mer än 200 olika sjukdomar som alla beror på genetiska förändringar som leder till okontrollerad celltillväxt. Och de här genetiska förändringarna, orsaken till att de leder till en ökad celltillväxt är för att de stör ut den normala kommunikationen inom en tumör. Och det är detta vi studerar. Hur kommunicerar celler inom en tumör med varandra? Och vad pratar de med varandra om? Så till att börja med, hur pratar celler med varandra? De pratar med varandra på väldigt många olika sätt. De kan prata via Twitter, det vill säga korta, kärnfulla meddelanden riktade till omkringliggande celler. De kan också prata med varandra via blindskrift, det vill säga de känner och tar på varandra för att samtala. Och de kan prata med varandra genom flaskpost, så de skickar iväg meddelanden långt ut i kroppen till exempel benmärgen. Så vad pratar de med varandra om och vad betyder det? Vad är det de, och vem pratar de med? Cancerceller pratar ofta med sig själva. Och de pratar för att påminna sig själva om att konstant dela sig. De pratar också med omkringliggande celler, det vill säga till exempel immunförsvaret, för att undgå upptäckt. Och cancerceller kan prata med blodkärl för att locka blodkärlen och växa in i tumören. För att leverera syre, näring och byggstenar så att den okontrollerade celltillväxten kan fortsätta. Och det är det här som vi har studerat, kanske framförallt, hur blodkärl bildas i tumörer. Så varför ska vi få reda på det här? Jo, det är en förvissning om att vi kan, genom att lära oss mer om hur kommunikationen inom en tumör sker, att vi kan lära oss att avlyssna den här kommunikationen och gå in och blockera specifik kommunikation som är skadlig och som leder till den här celltillväxten. Så återigen ett stort tack för den här äran och för att jag har fått ta emot det här priset. Här delas det ut väldigt många fina priser till forskning som syftar till att bota kroppsliga åkommor. Man kan ju även drabbas av själsliga åkommor och då finns ju ingen medicin som är bättre än musik. Och vi ska nu framföra ett stycke som heter Tröst din musik som handlar just om musikens tröstande kraft och det är skrivet av Anton Bruckner. Musik, du himmlisches Gebilde, voll hoher Macht und süßer Milde. Wir fielen doppelt tief ein Walten, wenn uns ein der Schmerz, der Schmerz, der Schmerz, der Schmerz, wogen wir es drängen, es glättet sich vor deinem Drängen, es heftig an die Fluten ziehen ins weite Meer, ins weite, ins weite Meer der Harmonie.
så ska vi avsluta med en sång som passar väldigt bra för just den här säsongen. Ja, vilken säsong då tänker ni på? Det här är väl ingen säsong? Jo, det här är säsongen mellan äppelskörd och jul. Och det här är en sång som heter Gloucestershire Wassail, som från början är en sång som sjöngs när man hade skördat äpplena. Och efter det hade man fest på förra årets cider. Men denna sång har sen kommit att bli en mycket populär julsång också i Storbritannien. Så därför ligger den perfekt nu mitt mellan äppeltider och juletider. Gloucestershire Wassail får avsluta vårt lilla inpass här. Wassail, wassail, all over the town of red. It is white and our ale, it is brown. Our bowl, it is made of the white maple tree. With a wassailing bowl, we'll drink to thee. And haste to the maiden, the lily white stock, who tripped to the door and slip at the lock. Who tripped to the door and pulled back the sin. For to let these jolly wassailers in. Fill us a bowl of the best, and we hope that your soul in heaven may rest. But if you do draw us a bowl of the small, then down shall go butler, bowl and all. Then down shall go butler, bowl and all. Då får jag be professor Jonas Frisén att komma fram, och det är dags för pristagarföreläsningen. Välkommen. Jag tycker det var väldigt modigt av er att ge mig priset innan föredraget, men det ligger där om ni ångrar er. Jag vill också börja med att tacka Erik K. Fernströms stiftelse, Elisabeth Fernström och priskommittén för den här fantastiskt hedrande utmärkelsen som jag är oerhört glad för. Jag vill också tacka Tobias Fioretis för den fina introduktionen och hela priskommittén förstås. Så jag har länge varit intresserad över hur cellerna i vår kropp byts ut och förnyas. Och det här är något som jag vet att många har reflekterat över. Och när jag har frågat personer i min omgivning som inte är forskare på det här, hur ofta byts cellerna ut i vår kropp, så brukar jag få ett av två svar. Det ena är att de byts ut vart sjunde år. Och det är en modern vandringsmyt. Och det andra svaret är ingen aning. Och det är tyvärr närmare sanningen, för att vi har haft väldigt begränsad kunskap om hur ofta cellerna i vår kropp och i olika vävnader byts ut. Och det här är någonting då vi har försökt studera över de senaste åren. Och det här kan då ha betydelse för att dels förstå hur kroppen fungerar under normala förhållanden, men också vid sjukdomar. Det finns ju tydliga sjukdomar där det bildas för lite celler, som vid blodbrist, eller för mycket, som vid cancer. Och det är viktigt för oss att förstå vid vilka tillstånd cellnybildning påverkas. Så det här har varit väldigt svårt att närma sig den här frågan hos människor. Det har kunnat studeras hos försöksdjur under många år. Då har man gett olika substanser till försöksdjuren som byggs in i delande celler. Och sen har man tittat i vävnader från de här djuren för att sen se vilka celler har inkorporerat de här markörerna för cellnybildning. Men den här vägen är inte riktigt framkomlig för att studera människor. Dels är alla de här substanserna giftiga, och sen så skulle man behöva vänta tills personen dog, så att det skulle vara logistiskt väldigt svårt. Så vi var tvungna att försöka vända på myntet och närma oss det från ett annat håll. Och där kom inspiration från
att arkeologer har ett ganska snarlikt problem. Så vi undrar i en vävnad, hur gamla är cellerna? Och om de här två stolta arkeologerna till exempel hittade en papyrusrulle i den här pyramiden, så vill de ju veta när gjordes den här papyrusrullen. Och den teknik man använder nu för tiden är kol-14-datering, och det bygger på att kol-14 är en radioaktiv isotop som har ett konstant sönderfall, och om man då mäter halten kol-14 i papyrusrullen så kan man sluta sig till när den här papyrusen växte. Så jag undrar, kan vi kanske kol-14-datera celler för att bestämma hur gamla de är och när de bildades, och därigenom sluta oss till deras nybildningstakt? Men det visar sig vara en väldigt naiv tanke, för att halveringstiden på kol-14 är nästan 6000 år, vilket skulle ge en väldigt dålig upplösning i de tidsperspektiv vi är intresserade av. Men jag behövde bara läsa lite mer för att snubbla över kunskap som var välbeskriven i litteraturen men som jag inte kände till. Och det var att kärnvapenprover under kalla kriget ledde till en enorm produktion av kol-14. Och ni kan se här i nästa bild, här ser ni halten kol-14 i atmosfären över de senaste 4000 år. Och det har legat väldigt stabilt fram till nyligen. Det går under noll ibland, för det är en relativ skala. Men ni ser att plötsligt i ganska modern tid händer någonting. Och om vi tittar då i lite högre upplösning, så kan ni se att med start 1955 så steg de atmosfäriska nivåerna av kol-14, och det är två kurvor, det norra halvklotet och södra halvklotet, att de steg oerhört brant och plötsligt. Det var på grund av många och väldigt stora kärnvapenprover som utfördes framförallt i USA och Sovjetunionen. Men det här märkte man, att det ledde till en kraftig ökning av kol-14 i atmosfären, och det fanns bland annat en rädsla att det skulle leda till ökad risk för cancer. Så 1963 så slöts en internationell överenskommelse om att man inte skulle göra fler kärnvapenprover ovan jord. Och efter 1963 så har det inte skett några stora sådana kärnvapenprover. Och efter det så har nivåerna fallit väldigt brant. Det beror inte på radioaktivt sönderfall, för halveringstiden är 6000 år, det skulle se absolut platt ut i det här sammanhanget. Utan det här snabba fallet beror på diffusion från atmosfären och upptag i biotopen. Så här har vi plötsligt ett scenario som liknar något som vi inte sällan själva kreerar i laboratoriet när vi vill studera en biologisk process. Vi ger en puls av en substans och vi kan följa hur den kommer och försvinner. Och här har vi en funktionell halveringstid på ungefär 11 år, vilket är optimalt för många av frågorna vi var intresserade av. Så bara för att sammanfatta hur den här strategin går till, så har vi dragit fördel av det här geopolitiska fenomenet med de här kärnvapenprovsprängningarna. När kol-14 kommer ut i atmosfären så reagerar det omedelbart med syre och bildar koldioxid. Och koldioxid tas ju upp av växter i fotosyntesen. Och när vi äter växter, eller djur som äter växter, så kommer vi ta upp kol-14 från atmosfären. Så det som är väldigt viktigt här är att vid varje givet ögonblick så reflekteras kol-14-halten i atmosfären direkt i våra kroppar. Så vi har haft, under de senaste decennierna, alla haft olika kol-14-koncentrationer vid olika tider. Och när en cell delar sig så behöver den duplicera sin arvsmassa, och då bygger den in kol-14 i DNA-molekylen och skapar därigenom en sorts datummärkning i cellen, skriven i språket kol-14. Så genom att mäta koncentrationen av kol-14 i DNA så kan vi åldersbestämma celler. Och jag ska bara nämna två olika frågeställningar som jag har varit väldigt intresserad av. Och dels är det omsättningen eller nybildningen av nervceller i hjärnan. Och när jag gick i skolan, som jag tror för många av er andra, så fick jag lära mig att vi föds med ett visst antal nervceller och sen går det bara utför. Men jag har goda nyheter, och det är att det är fel, och att det sker en kontinuerlig nybildning av nervceller i vissa delar av hjärnan. Och ett exempel är en del av hjärnan som kallas hippocampus, som ligger centralt belägen och som är viktig för bland annat minneslagring eller minnesformering. Och där har vi funnit att det nybildas ungefär 1400 nya nervceller per dag under vuxenlivet.
Så att om ni har varit här några timmar under eftermiddagen så har ni nog fått några hundra nya nervceller till i den delen av hjärnan. Och de här nya nervcellerna tror vi är betydelsefulla för vissa typer av minnesfunktion. Något som kallas pattern separation, eller att skilja på väldigt snarlika upplevelser. Till exempel om någon parkerar cykeln varje dag utanför här, att komma ihåg var ställde jag den just idag är en typ av maskig typ av minne som man tror man behöver den här nervcellsnybildningen till. Och vi har funnit att nervcellsnybildningen i den vuxna hjärnan skiljer sig ganska mycket hos människa och de försöksdjur som hade studerats innan, vilket pekar på att det har varit värt besväret att verkligen hitta sätt att studera det här hos människa. Vi har också studerat hjärtat, där det länge har varit omdebatterat om det sker någon nybildning av hjärtmuskelceller efter födseln. Och vi har kommit fram till att varje år under vuxenlivet så byter vi ut ungefär 0,5% av hjärtmuskelcellerna. Och med den låga omsättningshastigheten så hinner man faktiskt inte, även om man lever 100 år, byta ut alla hjärtmuskelceller. Jag vill slutligen tacka igen Fernsköpsstiftelsen för den här fantastiska äran att få ta emot det här priset. Jag vill också tacka min forskningsgrupp som förstås har gjort allt det här arbetet. Och det är forskningsgruppen under många år som ju byts ut. Och så vill jag slutligen tacka min familj också. Tack. Stort tack Jonas för en jättefin sammanfattning av all din forskning. Då har vi kommit till slutet av denna eftermiddag och jag vill passa på att tacka alla medverkande för en fantastisk eftermiddag. Jag vill också tacka alla som har hjälpt till att få till den här dagen när det gäller allt kring allt och kommunikation, film, pressrelease och allt som har stor betydelse. Stort tack. Jag vill också tacka Fernströmsstiftelsen för att ge lite glans åt vår fakultet och medicinsk forskning. Stort tack. Och så vill jag tacka hela publiken för intresse i det vi har presenterat idag. Och jag hoppas ni har mycket mer hem av ny information kring solen och hur vi ska hantera solen. Stort tack, och jag vill också säga att här är lite förfriskning utanför. Tack ska ni ha.